Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual? Vilken härlig morgon vi har framför oss. Mm. Fabian Ahlstrand och Per Frykebrant. Mm. Mannen från branten ner mot Fryken. Ja, den är snygg. Ja. Ja. Ett av de vackraste namnen, efternamnen vi har i fotbollsmorgon. Ja, det är fjäll som är... Ja, det är också väldigt natureskt. Ja, vi har ju alla natur efternamn idag. Mm. Ja, men det har vi ju. Du har ju också. Mm. Alltså, Strandalen. Strandalen, ja. Mm. Är du nöjd med ditt efternamn? Jag är mer nöjd med mitt efternamn än mitt förnamn. Ja, men det förstår jag. Ja. men det är man oftast. Ja. Alltså det finns inte så mycket. Det finns ju väldigt lite kreativitet vad gäller förnamn. Ja. Men det finns ju ganska mycket kreativitet vad gäller efternamn. Mm. Där har ju folk fått lite mer frihet de senaste 200 åren. Ja, jo, gud ja. Finns det något efternamn inom fotbollsvärlden som ni tänker så här, det här är ett fint namn? Ja. Alltså jag gillar ju när förnamn och efternamn bildar någonting. Alltså Harry Kane, The Hurricane. Uh-huh. Det är ju liksom, uh-huh, det har ju någonting. Mm. Så det är väl, ja, Harry Kane. Harry Kane. Ja. Fast i grunden så är det ju ganska tråkigt namn. Om man bara separerar och grunden, tar var för sig. För också i grunden en väldigt tråkig person. Ja, men det är det. Men, vi ska ju komma in på det med Dele Alli sen. Mm. Hörde du, eller du såg ju såklart Dele Allis intervju som alla har sett. Och om man inte har sett den så måste man se den. Mm. När han fick frågan om var det inga liksom, utav de äldre, var det inga som liksom, försökte hjälpa dig i laget? Mm. Harry Kane. Precis. Mm. Fin människa. Ja, verkligen. Han och Eric Dier. Mm. Verkligen stick ut där. Ja. Så var det någon till som var lite förvånande, tror jag, i Tottenham. Kan ha varit Ben Davies. Ja, det var Ben Davies. Ja. Och jag såg inte det framför mig när man har sett honom på fotbollsplan, att han skulle vara en hyvens prick. Han är ju det. Han är ju, vi hade med Sean i Big Six som vi pratade liksom om. Han nämnde det mycket att vara såhär... Apropå det här ämnet då, psykisk ohälsa. Precis. Som han nämnde det. Man får ganska mycket gliringar liksom, när man läser böcker och så. Ben Davies är ju den personen i Tottenham som klädningsrum som liksom, ja, får mycket gliringar för att läsa böcker. Så att jag kan se det framför mig då, att han är den personen som är framme och liksom, hallå, hur mår du? Och det här kom ju som en överraskning för mig. Jag hade ingen aning om att han läste böcker. Nej. Och om jag skulle gissa på någon i Tottenham som läser böcker, så skulle det inte vara Ben Davies. Vem hade du gissat på då? Nej, men såklart Son. Han har ju verkligen så här, att han, klart att han läser mycket böcker. Ja, jag tycker Loris kanske känns som en bokmal också. Ja. Både och, fram tills han börjar liksom vädra åsikter. Jo, men jag säger inte vilka typer av böcker. Nej. Det är liksom, det är lite tveksamma böcker jag läser. Ja, men då köper jag det. Ja. Du, vi är mitt inne, eller ska vi säga, det är vi inte alls. Utan vi är i början på fruntimmersveckan. Mm. Men det är ju ett mansnamn som har smygits in den här veckan. Mm. Är det så? Det är David. Fredrik. Fredrik. Ja, grattis. Ja, men det är Sara idag. Ja, grattis. Vilken Sara tänker ni på då? Sjöström. Sjöström, ja, såklart. Mm. Men i fotbollsvärlden då? Det första som poppar upp är Sara Thunebro. Ja, just det. Gammal Djurgårdsbacken. Ja, och Eskilstuna, va? Mm. Och landslaget. Verkligen. Men ni har ingen. Jo. Det är helt blank. Men, ja, det är du blank. Bollar upp den här snabbt. Så. Mm. Måste vara snabbtänkt. Inte riktigt beredd på det, David, så här tidigt på morgonkvisten. Jag kommer inte ens få en manlig fotbollsspelare som heter Fredrik. Nej, inte jag heller. Det är... Ljungberg. Ja. Mm. Det var bra räddat. Ja, jättebra. Men att inte komma ihåg, eller att koppla det till kanske en av Sveriges bästa fotbollsspelare. Ja. Svagt. Ja. Men han är inte Fredrik med mig. Han är bara Ljungberg. Ja, exakt. Freddy. Ja. Freddy Ljungberg. Exakt. Jävla roligt med uttalet också. Att de konsekvent sa Ljungberg. Du... Vilken morgon som sagt var Tore Kullgren, ställde honom lite grann mot den berömda väggen. Mm. Han är ju ut och, kan man säga, svingar. Ja, han skjuter. Han ska, precis, ställas mot väggen, men också hylla lite. Ja. För att kanske sätta lite fingret på viss problematik som finns i fotbolls-Sverige. Berätta. Nej, men jag tänker debattklimatet. Ja. Vi har ju varit inne på det här också, att det är väldigt liksom
lite av en åsiktskorridor. Jag tycker att så som Tore ut och svingar, det är klart han gör mycket för att liksom provocera. Men jag tycker det är också det är nyttigt det också, bara för att belysa lite problematiken som finns där. Sen ska vi lyfta på luren och ta oss till Göteborg, för där nere är Marcelo Fernandez. Ja. Han är nu jobbar med Gothia Cup, men som ni vet, han har ju full koll också på allt inför VM som drar igång. Mm. Börjar imorgon. Precis. Så att vi ska prata upp det lite grann med honom. Sen så har vi Lars-Göran Kecklund. Hit me. Vem är han? Han forskar inom sömn. Mm. Så jag har varit på ett gäng föreläsningar och sådär. Så jag har full koll på honom. För att, det ska bli nyttigt. Jag behöver det. Jag hade ett sömnlös natt idag. Så jag ska dra mycket lärdom från honom. Jag har inte haft koll på honom tidigare. Men jag såg på körschemat innan. Ja, nej men intressant. Så här är det. Jag började fundera på det här lite grann om just så här sömn, hur viktigt det är för att prestera i en fotboll. Och sömn i relation till stress. Mm. Och lite grann utav Dele Alli som berättade i den här intervjun att om man inte har spelat fotboll på den här nivån så kan man aldrig förstå pressen. Mm. Spännande. Ja. Och alla vet ju som är rätt stressade och lätt nervösa hur svårt det kan vara att Men jag tycker också det är intressant att koppla in det inte bara till Dele Alli-intervjun utan också kanske med damlandslaget nu. Och liksom med tidsskillnaden och hur viktigt det är att liksom ta igen sömnen och komma in i rätt. Apropå, det är en lång resa. Ja. Och tänk också utan snus. Också. Alltså, jetlag utan snus. Får man inte ta det? Nej, men du fick ju, vad var det av dem nu som fick, fick böta 4000 spänn för att ta med sig två snusdosor? Ja, Magnus Wikman, assisterande. Ja. Nej, han hade med sig en stock och du får ta med kanske två doser tror jag. Två doser. Men hade han den i handen? Nej, han hade den i väskan. Men det är oerhört. Där måste man ha oerhört bra spelförståelse när man ska gå in i landet. Ja, man måste stå och vänta tills de stoppar någon. Ja. Och så ska man ju gå med ett gäng och bara glida på. Framförallt när du har också när du åker med liksom 40 andra, då ska du ju portionera ut två doser till alla liksom. Verkligen. Fast de åkte ju Det var ju bara han och Peter. Ja, det var ju bara han och Peter. De åkte ju en och en till landet. Ja. Det är också orutin. Ja. Men sen är det också dåligt att FIFA lägger ett land där man inte får ta in snus. Det är värt en riktig bojkott. Ja, alltså. Det är det. Jag kommer inte kolla på det här. Nej, det är inte mitt mest. Är det värre än Qatar? Ja, absolut. Ja. Absolut. Vi måste problematisera. Jag måste bojkottas. Shit, alltså. Och det är ju flera veckor, det är över en månad. Ja, han kommer förkämpa. Ja. Bara inte börja käka smågodis. Ja. Han kommer gå upp 10 kilo det här. Det är det som är. Vem är det där som sitter på bänken? Nästan, du ska ringa upp honom. Ja, faktiskt. Och sen så, Myggan är med. Lotta Ökvist är med oss också. Mm. Pratar ännu mer inför VM. Mm. Hon är cool. Ja, verkligen. Vet också att det är Olivers favorit. Mm. Favoritgäst. Mm. Just det. Och sen så har vi Vilgot Marshage. Det här är coolt. Kommer fram som en jättetalang. Hamnar nere i Italien, i Milan. Spelar i Milan. Primavera och ungdoms. Mm. Och får ändå upp och känna på A-laget. Mm. Går till Torino. Och de är nöjda med honom. Och nu har han skrivit på för Hammarby. Det fina med det här är ju sen han föddes. Urbajare liksom. Mm. Direkt. Föräldern sa, eller pappan sa. Mm. Du är bajare. Och nu är det verkligen så att drömövergången. Det är fint tycker jag. Mm. Ja, verkligen. Och liksom senast i raden på liksom Bayerns megasatsning. Kul att höra lite hur han ser på den också. Alltså den unga satsningen. Mm. Exakt. Men sen så, bara för er som inte har koll, så är lagkapten också i det P-landslaget som han spelar i. Så att det är ju en som har framtiden för sig på alla sätt och vis. Ja, 04 eller 05. Något där. Ja, jag vet, det är svårt att svara. Det är helt omöjligt. Dra till med något. Ja. Ja, men han är typ någonstans nolla. Han är 18 år idag. Han är, ja, eller är han 18 eller 17? Jag tror han är 18. Du får in om han fyller 19 år eller om han har fyllt. Vi ska reda ut det här. Det är därför vi ringer honom. Har du spelat Gothia Cup? Aldrig. Har du gjort det? Nej. Ja, inte ens varit i närheten av att spela. Men det var för 5 år sedan jag råkade gå förbi det på en svensexa. Men det är ändå.
Var det en svensexa som du var inbjuden till eller hade gjort en shoutout att du vill gå på svensexa? Nej, det var jag var på en, jag var inbjuden. Du var det? Ja, right. Exakt. Men det är ju en helt fantastisk turnering. Mm. Verkligen. Och ni hade ju med liksom grundaren. Ja, det var stort. Det var, man fick lära sig. Man blir ju ofta klokare när man kliver i den här studion. Men där kände jag mig att jag var extra klok. Jag hade ingen aning om att guys hade en del av, av Gothia Cup i början. Nej, alltså som de grämer sig. Men det man glömmer ju mellan turneringar, alltså hur stort det är. Satt igår och kolla, svinkul för övrigt att Simon kör sändningar kring det. Men när det är liksom superpackat där på er, när Right to Dream ska in och köra. Mm. Och det är inte bara fullt på läktaren utan runt om, liksom alla broar runt om bara för att se en glimt av dem. Det är mäktigt. Otroligt mäktigt. Och väldigt roligt turnering att spela i. Alltså, det är du har varit med och kört. Ja. Och det är ett minne för livet. Alltså, allt. En gång eller flera gånger? Hur gick det då? Det gick skitbra. Du, nu ska vi ta oss till och börja foka på, helt enkelt, VM som drar igång alldeles strax. Vilka tror ni vinner VM? England. Ja, jag tror England vinner. Nu kommer den hem. Polen. Ja, absolut. Fan vad härligt. Nu ska det skrikas och sjungas. Det är väldigt, i detta VM får man ändå säga att det är rätt mäktigt med att så många svenskar, dels har vi svenska landslaget, som Tony Gustafsson, Jens Fjällström i Australien. Mm. Pia Sundhage är förbundskapten för Brasilien. Just det. Och tidigare så har vi ju då haft svenskar som har rattat USA. Så vi är lite grann med stormakt när det kommer till att ratta stora nationer. Det här är vår månad, vår turnering. Det är verkligen. Ja. Jag tror ändå vi har ganska bra medaljchanser också. Jag tycker vi är lite förvånade, lite överraskande underskattade inför turneringen. Ja, oddsmässigt. Ja, verkligen. Mm. Vi, som sagt, var ska vi prata upp VM och det ska vi göra med ingen mindre än Marcelo Fernandez. Som sitter nere i Göteborg på, jag tror att det heter Gothia Tower hotellet. För man ser ju Skandinavium, tror jag att det är precis bakom där. Eller så sitter han i en trött lägenhet någonstans i Göteborg, man vet inte. God morgon och välkommen till Fotbollsmorgon, Marcelo. Var sitter du någonstans? Buenos dias, jag sitter på Avalon Hotel. Avalon, det är klart. Det är en bit ifrån Gothia Tower. Klart det går bra för dem, ha råd med Avalon. vilka tror du vinner VM? Ja, jag ser ner 8 lag här som jag tror kan vara lite outsider. Men jag tror England följer upp förra årets succé från EM på hemmaplan. Det tror jag. Sen har jag några outsiders här. Jag tror Japan blir väldigt rolig att titta på. Jag tror Spanien också är en stark outsider sett till deras dominans inom klubblagsfotboll med Barcelona i spetsen där de har många av spelarna med. Och Sverige då, hur bra är vi? Jag tror att vi är bra, men jag tycker det finns lite farhågor ändå. Det gör jag. Jag tror att vi måste vinna gruppen. Vinner vi gruppen så möter vi i nästa del så möter vi USA eller Nederländerna. Det är en nyckelmatch. Skulle man åka mot USA i en åttondel, alltså då är det mörkt. Liksom. Sen har vi dilemmat med att vi har väldigt många spelare i truppen som har varit småskadade under året. Karolin Sigrid har inte spelat någonting under senaste året. Aslan har haft skadebekymmer, Rolf har skadebekymmer. Får se hur tungt det är. Jag tycker ändå att vi har en bred och bra trupp. Nu fick ju Hanna Lundqvist kasta in handduken, tog man in Stena Lennartsson där på högerbacken. Men jag tycker det finns lite frågetecken ändå kring svenska landslaget. Och det behöver inte vara dåligt på så sätt. Man får gå lite under radarn och vara lite av en mörk häst i det här mästerskapet. Håller ni med? Ja, absolut. Men jag tänker att det skulle vara intressant att höra dig, Marcelo, kring truppen där. För det har ju, nu lyfter man mycket med skador som finns i truppen. Det har varit diskussionen när truppen togs ut att det var kanske ganska många spelare som här får ett mästerskap för mycket. Kanske när det finns ganska mycket ungt och knackar på dörren där. Vad tycker du om det?
Nej, men den stora snackisen är ju Caroline Seger någonstans med sina 38 vårar. Att hon blir uttagen då kanske på sådana meriter tidigare och kanske inte liksom på senaste år, för hon har knappt gjort några spelminuter liksom under året. Så att det är väl den stora snackisen, och jag förstår det. Jag kan ändå tycka att hon besitter egenskaper som är viktiga. Om man ska jämföra henne med någon form av spelare så att man får en bild, om man inte kan eller följer damfotboll så mycket som jag gör, så är det exempelvis, om man ska ta en herrspelare, så är det lite åt Sergio Busquets-hållet. Alltså en spelartyp som inte finns så mycket idag, som kan hålla i bollen lite extra, kan ge lite tid till laget. Men sen är det klart att har man inte spelat på ett år, hur mycket kommer man bidra på planen? Tar det upp plats för någon annan? Det är väl lite sådana diskussioner. Jag kan köpa att hon är med. Jag tror att det är viktigt. Jag tror att det hade varit... Men det hade också varit klädsamt. Hon hade kanske gjort en handfull matcher under våren. Men det vi pratar om nu är ju egentligen, jag menar, lite så här semantik. Det är ju antingen så spelar hon, då har vi en spelare som spelar typ som vi inte har i någon annan egentligen. Om hon inte spelar så pratar vi om plats 22-23. Mm. Alltså som, där man ändå kan känna att kosta på sig att ta med någon som uppenbarligen är väldigt viktig för landslaget och moralen och inställningen och som någon form av kulturbärare. Så att jag ser egentligen inget problem med det. Däremot så är det lika roligt varje gång det är mästerskap och det går dåligt för Sverige, så är vi frånsprungna utav resten av världen. Mm. Att vi är för långsamma och fotbollarna har liksom sprungit ifrån oss. Men ändå så lyckas ju Gerhardsson skrapa fram tillsammans med Magnus Wikman resultat. Absolut. Så det, hur ser du på det liksom utvecklingen kontra det internationellt och Sverige som alltid dyker upp, den diskussionen? Jag tror att det som svenska damlandslagets framgång är ju synonymt med att Sverige som land, ett demokratiskt land, alltid legat väldigt långt fram när det gäller jämställdhet. När de parametrarna även börjar bli viktigare i andra länder, andra kontinenter, när man börjar få upp ögonen, så tror jag att vi kommer få det svårt. Det är bara att titta på våra flicklandslag. Under 2023 så har vi spelat 30 matcher, vi har vunnit 8 av dem. Vi har förlorat över 16 matcher. Det är för mig alarmerande siffror. Och ändå kan man höra från vissa att men vi är nöjda. Alltså, då finns det en nöjdhet med att komma till mästerskap men att inte vinna. Och då tycker jag att det börjar låta som herrlandslaget. Vi är nöjda med att ta oss till VM. Sen då? Så att, jag tycker att det är alarmerande sett till den utveckling och hur mycket pengar det finns i andra länder, kontinenter. Och det är bara en tidsfråga innan damfotbollen ser ut som på här sidan. För vår del i Sverige. Där. Du nämner stora fotbollsländer och Spanien tar ju kliv hela tiden. Hur ser du på deras chanser? Jag tror vi fick en liten försmak i fjol under EM. Jag tror att de kommer bli bättre och bättre för varje mästerskap. Det är en väldigt ny liga. Det är en väldigt nya satsningar med Barcelona i spetsen. Vars satsning är en 5-7 år gammal. Real Madrid har 2 år tillbaka. Så att det är klart, när de klubbarna börjar pumpa in pengar, ha etablerade och duktiga tränare i tidig ålder, få fram egna spelare, så kommer Spanien vara ett land som kommer konkurrera om titlarna. I år så tror jag att man kanske har en semifinalplats i sig. Så pass långt, så det tror jag att man går. Om lite flytt kanske går att ta en finalplats. Men jag tror inte att de går hela vägen. Vi nämnde ju Australien och Brasilien här, där Australien då har Tony Gustafsson som förbundskapten och Jens Fjällström är med i tränarstaben där också. Mm. Och sen så har vi Brasilien med Pia Sundhage. Hur ser du på de två landslagen? Brasilien, ja, det är samma sak där, va? De har ju en ganska ny liga som börjar utvecklas. De har några spetsspelare, någon som spelar i Barcelona, någon som spelar i andra klubbar. Det är klart, jag tror inte att de går hela vägen. Jag tror säkert att de kan vara med och bråka lite. Men det är lite för tidigt. Australien, det är ett profilerat landslag. De har ju två nyckelspelare på det centrala mittfältet som bland annat spelar i Allsvenskan.
Gore i Vittsjö och Kunde Cross i Hammarby. Intressant att se hur de står sig på en internationell nivå och har gjort bra resultat inför mästerskapet. Och det kan man väl variera lite hur man vill, men det ska bli intressant att se dem i skarpt läge. Har ju en stark tränarstab, analytiskt starka, taktiskt starka, så att det är ett lag som kan överraska, det tror jag. Och så då med Kerr på topp, och det är en världsklassanfallare, så att det behöver ju ha. Vi har ju suttit här gemensamt och letat efter ditt Chile i VM. Men ja. De torskade mot ja. Haiti i sista kvalmatchen. Ja. Tankar kring det? Beklagar. ja, nej, men det ledde ju till en avsättning av förbundskapten, ny förbundskapten. Det är så man jobbar i många av länderna. Går man till ett mästerskap så avsätter man ju. Där är vi lite unika i Sverige. Men ledde till en ny förbundskapten som nu får dra i det här. Vi har ju världens bästa målvakt på damsidan som spelar i Lyon numera. Så att Kristin Endler, men inte tillräckligt. Vi behöver få fram fler spelare, det är samma sak där. Ligan behöver bli bättre, vi behöver också exportera fler spelare till de europeiska toppligorna. Men om de ändå om de sparkade förbundskaptenen, du var aldrig på tapeten? Jo. Nej, på långa, det fanns via kontakter lite samtal, men inget mer än så. Hur stort hade det varit i din pågående, men relativt unga tränargärning att bli förbundskapten i Chile? Nej, jag vet inte. Det är klart att det hade varit det. Liksom. Det är klart att det hade varit det, men jag vet inte om jag hade velat flytta tillbaka. Nej, men alltså du hade kunnat bo kvar här. Det är inga konstigheter. Ja, det hade säkert varit skitroligt. Det hade ärofyllt om inget annat. Frågan om de hade behövt en assisterande då? Du har mitt nummer. Du vet att du är först på min lista. Dra lite pilar. Ja. Jag hade ju varit med som mood manager. Ja. Det är lite tråkigt där inne. Men du, vi ska alldeles strax prata mer om VM som alltså drar igång i den 20:e. Det är imorgon. Men innan vi gör det så du är också nere just nu och tittar och jobbar med Gothia Cup. Hur roligt och bra är det? Det var så länge sedan jag var här och då är jag här som åskådare och sen har jag varit här som tränare en gång och nu är jag här både som pappa, för min son är med och lirar med AIKs pojkar 11 och då i jobb, så att det är en fantastisk upplevelse måste jag säga. Otroligt läckert att se hur fotboll är ett internationellt språk, man ser på gatorna runt Heden. På Avenyn, på andra delar här i Göteborg, hur ungdomar från olika länder, att de inte alltid behärskar samma språk, men ändå på något sätt via fotbollen kan kommunicera. Det är flaggor från olika länder, det är en otrolig interaktion och gemenskap, alltså man blir bara varm. Och sen har vi givetvis det sportsliga och mycket talanger och så vidare, men det finns två sidor av det som värmer mig i alla fall. Hur agenttätt är det i Göteborg just nu? Måste vara världens mest agenttäta stad just nu. Ja, men det är det. Är som civilsnutar. Man ser vilka det är. Alltså Bluetooth. Exakt. Ja, exakt. Precis, bara snäckan. Ja. Men det är ju. Det är en hel del agenter, speciellt runt Heden och SKF Arena. Det är väl den stora arenan inne på Heden i centrala Göteborg med läktarna. Tar lite drygt 8000. Och speciellt när det ghanesiska laget Right to Dream spelar, som är en attraktion i sig för den här turneringen. Ja, verkligen. Alltså satan var bra med. Alltså så välutbildade. Och liksom, det är ju färdiga fotbollsspelare hela bunten, känns det som. Ja, de var enormt. Det fanns ju några drakar där som... Det finns ju några spelare som har stuckit ut. Det roliga med Right to Dream också är att de faktiskt tränas av... Jimmy Traoré, gamla vänsterbacken i Liverpool. Just det. All right. Som startade Champions League-finalen där 06. Det är en quizaletafråga, kille.
05. Ja. 05. 05. Ja, du ser fan. 05. Det är vingar. Ja, 06 i Barcelona. Nej, men de har några spelare som sticker ut där. Adekami, Jacquini liksom, så att de har Diallo, de har några spelare som är, som man känner så här, fan, kan till och med ens vi allsvenska klubbar plocka de spelarna, eller är de redan på en hylla över så att man får titta liksom på spelare lite längre ner i den rangordningen, men är de sticker verkligen ut. Och sen finns det också, finns några svenska, Jona Kuusisaari i AIK också, spelare som sticker ut, son till Dr. Jonas Kuusisaari, precis, sticker ut i den här, men det är också ett lag som skulle kunna gå långt på pojksidan. Och så finns det några damspelare också, som Issy Engel från Minnesota, jättespännande, Linnea Sälen i Arnebjörnen, bra, där har de svenska lagen. Nu stoppar vi. Sälen i Arnebjörnen. Det var inte det lite för mycket julkopplingar här? Eller? Ja. Vi började programmet med en naturkoppling. Ja. Ja, exakt. Då är det inte mer än rätt att även ge djuren sin beskärda del. Exakt. Ja. Vi börjar bli en jävla naturprogram det här. Exakt. Bolanding. Ja. Det är jävligt roligt det. Ja. All right, vad härligt. Marcello, tack för att du var med den här morgonen. Innan vi avslutar det hela, vi har inte lyckats prata med varandra. Du har ju duckat alla mina samtal under sommaren. Jag har ritat upp dig. Såg du Wimbledon-finalen eller? Oj, om jag gjorde. Det gjorde vi här nere precis. Alcaraz. Oh, vilken maskin alltså. Ja. Det stör mig bara lite med spanjoren. Det stör mig lite att han är... Jag tycker han är lite känslokall. Alltså, fan, visa inte de här... Den här vamos som... Man är van med Rafa Nadal. Alltså, lite försiktig, men jäklar alltså, vad bra han kommer vara närmsta 10-15 åren. Och då har jag en följdfråga. Har du spelat någonting under sommaren? Nej. När vi kommer igång igen i augusti här. Helt nollad på tennisplanen i sommaren. Jag tog ett frivilligt uppehåll. Aj. Pappi kommer köra järnet. Ja, lycka till. Kul att ha med dig. Vi kommer säkert ringa upp under VM också och få lite tankar från Marcello, som alltså tog BP från division 1 upp till Allsvenskan och höll dem kvar. Och var aktuell för chilenska landslaget. Och snart tar han dem till nästa VM. Det här är så bra gjort. All right, imorgon drar alltså VM igång i Australien och Nya Zeeland. Och vi ska såklart följa det mästerskapet här. Och vi ska följa dina och era sändningar från Gothia Cup på Simor också. Tusen tack för att du var med, Marcello. Tack snälla. Ta hand om mig, kille. Ha det bra. Ring om det här något. Ciao, ciao. Ja. Finns det någon alltså, som någon gång har ringt dig? Ja, jag gjorde det igår. När det var något. Jag låg sov. Nej, och även på dagen. Ja. Då var det något på riktigt. Ja, då var det något på riktigt. Det ska vi inte gå in på. Nej, det ska vi inte. Så här är det. Vi ska prata mer om VM lite senare. Men när vi är tillbaka så har vi med oss Tore Kullgren. Som, får säga, ändå för en kamp mot den svenska läktarkulturen lite grann. Men alldeles strax tillbaka. Missa inga VM-matcher. Boka landslagets wake-up service. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon och syntolkar då de som är här inne. Så är det Fabian Ahlstrand. Ja. Per Frykebrant. Ja. David Fjell. Ja. Och Tore Kullgren. Hur är läget med dig? Ja, men det är okej. Okay. Återigen naturtema på efternamn. Ja. Lite grann. Ja, men det är grenen där jag tänker på. Och kullen. Och kullen. Ja. Ja. Inte att förringa kullen. Ja. Hade du hellre velat heta ett grenkull? Nej, jag vet inte. Alltså, man brukar liksom bli kallad Kullberg, men alltså grejer att det är liksom samma ord som går tillbaka i liksom, liksom svenska efternamn. Det är väldigt roligt.
jag var ju som sagt var ute i Filippinerna helt enkelt och jobbade. Och de tyckte det var väldigt roligt när man började berätta liksom vad olika namn betydde. Björn, tyckte de man heter en björn. Ja. Jättekonstigt. Ja. Mitt efter någon då är fjäll och sådär. Men att vi ändå landat in i den här delen av världen och jobbar med naturen. De förnamn och. Precis. Vad heter man i Filippinerna? Det vet jag inte vad det betyder. Nej. Men någon heter Allan i alla fall. Det är så konstigt. Det är, ja, det piggar upp. Ja, det gör det. För 4 månader sedan så gästades vi av dig, Tore. Då handlade det mest om din egen fotbollskarriär i FCZ och HCZ. Ja, det är så. Och det blev ett enormt tv-succé. Men under de senaste månaderna har du på sociala medier lyckats reta gallfeber på de svenska fotbollssupporterna. Och vad passar då bättre än att bjuda hit dig? Så vi får prata lite grann om din syn då på svenska fotbollssupportrar. Och bara rakt på sak då, har du ett agg mot svenska fotbollssupportrar? Ja, det är väl det att det är mycket machokultur som man måste förhålla sig till. Och det är liksom någonting som brukar röra sig väldigt mycket mellan skämt och allvar. Det är ju så här att jag hade ju Glenn Hussein som tränare när jag skulle lära mig. Och det är ju en person som rör sig liksom väldigt fort mellan skämt och allvar. Det är ju så mycket jargong, man säger lite elaka grejer på skoj. Och så. Sen visar det sig att i den allsvenska supporterkulturen, det är en kultur som tar sig själv på väldigt stort allvar. Och det är ju jag som bland annat jobbar som komiker. Jag känner av det här att det är en kultur som det tar emot en hel del om man skämtar om dem på ett sätt som de inte gillar. Ja, så är det ju verkligen. Ja. När började det här? När började du få den här insikten? Ja, alltså det här var ju en runda, det var väl så här, för 10 år sedan, det var 2012-13 när man invigde de nya stora arenorna. Då var det ju, dels så var det ju en hel del huligandebatt då. Det var så här att storstadsklubbarnas firmaproblem och sådär. Det är en debatt som kommer upp ibland. Och det dels så var det så här att Friends Arena skulle ju heta, eller det var en supporterklubb som föreslog. Nej, men den borde heta Killer Arena. Och det är ju... Briljant. Ja, men det är också någonting som... Är det skämt eller är det allvar? För nationalarenan det här, Killer. Ja, och det är någonting som de säger på skoj, men... Och sen var ju så här... Nej, men att Djurgården och Hammarby skulle dela arena, det var ju inte populärt. Nej. Det är många som tänker att ja, man är avundsjuk. Varför ska AIK få dela med landslaget? För det är lite coolt. Och det var väl också... Det var, klassiska bomben. Ja, men precis. Och bomben, det var ju... Jag vet inte, det var väl en riktig bomb, men den hade inte kunnat sprängas. Ja. Och det var en del som tycker att wow, bomben är lite coolt. Så det var just det här att... Nej, men särskilt storstadsklubbarna. Man har ju... Alltså, man har alla sorters supporter. Och sen finns det ju en firma. Och det är lite grann så här att folk tycker att... Ja, men det är ju dåligt med våld, men samtidigt så att det är många som tycker liksom att den här huliganrörelsen, det är lite coolt ändå, det är lite spännande, men samtidigt jobbigt. Och det tror jag kan vara rätt svårt för många att förhålla sig till. Jag vet inte mycket hur du liksom försöker att provocera lite grann, men i din Twitter-bio så står det ju huliganism och terrorism, eller är terrorism. Ja. Avskaffa 51%-regeln och ståplatser. Ja. Hur tänker du här? Ja, där kan jag säga att där provocerar jag lite grann med flit. För att där vill jag... Det är ju någonting som... Ja, men 51%-regeln, det är ju någonting som folk inte tycker man ska skämta om. Det är ju lite grann... Man har ju... Jag tror att man har det här spöket, den moderna fotbollen. Man har against modern fotboll. Man är rädd för att hela fotbollen kommer bli kommersiell. Och då blir det som i England att biljetterna blir skitdyra. Och då dör läktarkultur. Jag tror att men det är folk. Och där tror jag lite grann att ibland så måste man på något sätt välja sida. Antingen firman eller den moderna fotbollen. Då kanske man väljer firman. Även om de är som ganska stökiga grabbar. Nej, men, och där, det jag märkte är så här att... Ja, men det är ju någonting som jag har ingen status att försvara. Jag är ju liksom känd som den här nörden som är jättedålig på fotboll, egentligen inte intresserad av fotboll. Är du intresserad? Ja, så man, det är så att man följer liksom landslaget till och från. Jag har haft liksom
projekt där man ska tippa alls. Jag följer ju inte klubbfotboll nu heller. Men så det är också någonting som man märker. Nej, men särskilt när det har varit en del liksom läckta incidenter. Det här är något, jag vill på något sätt påminna, alltså att fotbollen påverkar ju samhället runt omkring. Ja, absolut. Och fotbollen påverkas av samhället runt omkring också. Det är liksom omvända. Och lika mycket. Men vad, så jag tänker ta med 51%-regeln där. Ja. Är det någonting du tycker, eller är den för att liksom provocera, för att kanske belysa lite debattklimatet i fotbollen? Ja, alltså där var jag. Jag tycker väl att svensk föreningskultur och svensk ideell kultur är bra, men jag märker att det här är en fråga som man inte riktigt får liksom diskutera, utan det är ju det är någonting som där man har liksom på något sätt en åsiktskorridor att alla ska tycka likadant om någonting. Precis. Jag delar den bilden. Jag håller inte med dig om 51%-regeln. Nej. Men jag håller verkligen med om att det finns lite av den här åsiktskorridoren generellt. Vilket faktiskt är ganska negativt för liksom svensk fotbollsutveckling. Mm. Många klubbar också. Jag tror Jesper Jansson har varit ute och pratat om att så här, den är också ganska liksom kontraproduktiv för utvecklingen. Att vi kan inte diskutera stora frågor om det är konstgräs eller om det är var till exempel. Utan det hela tiden liksom stängs ner direkt. Att nej, det ska vi inte diskutera. Ett hot mot svensk fotboll. Och precis. Och för att ta liksom, jag är ju supermycket för 51%-seger. Men det finns så mycket där som vi kan bli bättre på. Alltså vi maximerar inte möjligheterna med 51%-regeln. För att vi inte diskuterar för- och nackdelar med den. Så det tycker jag, även om jag håller med i frågan, alltså, det tycker jag ändå är lite behjärtansvärt att ändå så här poängtera den lilla åsiktskorridoren som finns i svensk fotboll. Ja, och då kanske det är så här, nej, men förr fick man inte kritisera kungen, då fanns det en hovnar som fick säga de här elaka sakerna av kungen som alla ville höra. Jag kan väl säga att jag kommer in som den svenska fotbollens hovnar. Ja. Det var faktiskt kul. Ja. För att det jag tror att alla liksom delar av samhället, man behöver någon som kommer in utifrån, och det är väl just det här som man känner av att Fredrik Reinfeldt, han är inte alltid populär som SVF-ordförande just för att han är inte från idrottsrörelsen från början. Mm. Och det är många som tycker det är så där, för att det är någonting man märker med liksom supporterkultur. Man pratar om det ska vara äkta. Mm. Äkta, det är liksom när man går på flest matcher. Då det är det som räknas. Det är inte om man kommer in från liksom politiken eller från pengar. Det är lite fulare. Och det är jättefult att jag kommer in från ingenstans och har åsikter. Men du, det finns så mycket när man går igenom ditt Twitterflöde där man, om man vill botanisera, för ändå säga att du har varit ihärdig och du har slagit åt många håll. Det är väldigt roligt, du förtjänar fler Twitterföljare än vad du har. Du har fått stor kritik där en tweet menar att man väljer ett lag att heja på, och då kan man väl följa ett lag som inte har kända huliganproblem. Ja, och det här är också, skulle jag säga, lite medvetet fräckt, för att, nej, men det är klart att folk är ju klubbpatrioter. Man har ju polare på läktaren och man har det, och samtidigt så är det också så här att, nej, men man kan ju heja på landslaget. Många har liksom en favoritklubb i Premier League. Man har liksom så här, om dina barn spelar i liksom en lokal klubb, så går du ju att heja på dem också. Men det är, sen kan man undra, det kanske är lite av så här ett storstadsfenomen, att om man bor i Stockholm eller Göteborg, då blir det så här att då har man valt en av klubbarna som man håller på. Alltså, om man till exempel bor i Helsingborg, där finns det ju liksom bara en allsvensk klubb. Ja, inte någon faktiskt. Nej, inte längre. Har han halkat ner i ettan? Eller? Ja, det ligger i superettan. Ja. Helsingborg. Ja. Snart inte ens där längre. Nej. Ja, de vann i helgen. Ja. Men jag fattar vad du menar. Ja, men precis. Och det här är också någonting som, alltså läktarkulturen, man kommer ju på något sätt behöva. Det är ju liksom en väldigt speciell miljö på läktaren. Folk gillar varandra, men det har man ju liksom i band och handboll också. Så här. Men grejen är, det är väl just det här man vill ta upp, det här att, alltså, många supportrar kanske tar sig själv på lite stort allvar. Mm.
Det som är spännande är ju det här med att heja på ett lag. Alltså vad är det man hejar på egentligen? Ja. Jag berättade för vår gode vän här Fabian att jag sitter och kollar igenom alla Seinfeld-avsnitt igen. Mm. Och i ett av avsnitten så börjar han prata om det här just att heja på ett lag. Ja. Och vad är det då man hejar på? Alltså om du har en spelare i ett lag och så står du och dyrkar den spelaren och älskar den spelaren och liksom... jag vet, ramser som är väldigt nästan gudlik. Man lyfter upp den här människan på en pedestal. Mm. Sen byter den här människan en tröja och sätter på sig en annan lagströja. Mm. Och då börjar man hata den här människan överallt på denna jord. Och då är frågan, vad är det man... Är det tröjan? Är det märket? Alltså, vad är det man hejar på egentligen? Det där är något intressant i vår biologi. Liksom, hur kan det vara att när man börjar kolla på ett lag när man är 6 år... Och sen så helt plötsligt blir en så viktig del av ens identitet. Mm. Men det är just identiteten i det som gör att säga, jag tror inte man kan se så här konformistiskt på liksom att heja på lag. För att det är ju en identitetsmarkör. Jag menar, jag identifierar mig först och främst som värmlänning. Oh. Men det finns ju värmlänningar som är idioter också. Mm. Och alltså, jag menar, så att jag håller inte med om att man inte ska kunna... Liksom, att man möjliggör huliganism om man håller på ett lag som har... Huliganer. Jag möjliggör inte... Vad är en huligan? Definitionen är ju... Alltså, att definitionen av huliganism är ju våldsamhet i anslutning till sport. Mm. Så, och den definitionen... Använder vi den på huliganism så är väl 99,9% emot. Inte huliganer. Mm. Ja, inte huliganer och emot huliganer. Men det jag tänkte med Tore då som kommer in lite grann från utifrån och tittar på det här. Blir det konstigt när du ser hur hårt folk faktiskt gillar den här tröjfärgerna. Ja. Alltså blir det någon... Ja. Så blir det någon... Ja, så det... Ser du det i andra sammanhang? Alltså det är ju lite jargong. Och det är ju som någonting som jag tror att man märker liksom... Jag menar, vare sig man är... Det kan vara jargong på vilken arbetsplats som helst. På liksom vilket kontor och verkstad som helst också. Men här märker man att det är väl en del liksom... människor läktare som allvarligt ber mig att sluta föra den här debatten. För att, och det kan man ju liksom diskutera varför. Det är som den här huliganfrågan, den är ganska känslig i svensk fotboll. Man vill inte prata öppet om den. Och ibland, nej men när det är liksom när läktarincidenter som det var. Jag tycker snarare tvärtom. Jag tycker det är väldigt många som pratar öppet om det. Alltså politiker som går in när det är någon händelse och kanske inte med full insyn om hur kulturen fungerar. Jag tycker det är snarare tvärtom att det är väldigt många som vädrar sina åsikter fast man kanske inte borde göra det. Ja, för att vara så få så pratar vi väldigt mycket om firmorna. Ja. Mm. Vi pratar ju mer om dem än vi pratar om liksom vad... Men man kanske borde sitta och ha en prat om hur fint det är med typ ungdomsläktare i en timme istället. Men firmorna har ju dock blivit mindre och har allt mindre makt på läktarna idag än för 10-15 år sedan. Så där är det ju också, där har ju fotbollen gått åt rätt håll att just den här firmakulturen är inte lika stark längre. Nej. Samtidigt så kan ju det bidra till att det föds en mer anarki, att bråket utanför blir mer utspätt för att just den firmakulturen inte är lika stark idag som den var för 10-15 år sedan. För då visste man ju vilka det var. Ja. Och då var det ju mycket rapporter om att nu är det slagsmål där och där. Medan nu har det blivit mer kanske utspritt för att just att firmakulturen och grupperingar där tycker jag lyser med all större frånvaro idag än för 10-15 år sedan när jag började gå på fotboll. Ja, precis. Nej, men det som har hänt är också... har märkt mycket tjafs om villkorstrappan och nu tror jag att det liksom även polisen blandade. Det är också väl, det kanske var en dålig idé med villkorstrappan för att det är ju rätt många i den vanliga klacken som förlorar på det. Och det är också ett dilemma. Det är på samma sätt som när man pratar om liksom gängkriminalitet eller vilken sorts kriminalitet. Hur ska man få bort rötäggen utan att det blir jobbigt för de schyssta människorna? Och då kan jag tänka, det är väl rätt många som har stått på ståplan. Man tycker att det är jobbigt med villkorstrappan för då tar biljetterna slut. Och då tycker man att, ja men då är det polisen vi inte gillar. Det är liksom det här spöket, den moderna fotbollen. Det är SVFF, det är polisen. Jag blir liksom på något sätt ansikte för
moderna fotbollens spöket. Och det, ja, men det kan jag själv stå ut med, för ibland så behöver man komma in och provocera. Är verkligen det här moderna fotbollens spöket så läskigt? Och ja, det är många som tar det på allvar. Mm. Men det här alltså, avskaffa ståplats, är det bara ren provokation eller menar du det eller vad? Ja, alltså det är ju det är ju liksom där man, om man drar villkorstrappan till någonting, för att ja, det kan jag anse att det är jag provocerar där, kan man säga, och se vad som, ja, dags för villkorstrappan 2.0. Alltså idén är att då hade jag tänkt göra så här som någon sorts efter tredje incidenten ska det bli någonting helt, bygga om Tele2 arena till paddelhall. Och, alltså det här jag tror det här funkar. Ja, det här är första villkorstrappan som kommer funka. Och, nej men för att det här belyser att så dels att ja, villkorstrappan, det kanske inte är en bra åtgärd, men man måste kunna på något sätt skämta om det. Men det är ju så att folk, man måste kunna diskutera någonting både på allvar och på skoj, och det, där har debatten på något sätt kört fast. Och jag tror att då behöver jag behöver komma in som den här hovnarren och säga slappna av lite. Ja. Och det har svårt. Har du fått några hot i samband med det här? Eller har folk blivit arga på det på riktigt? Nej, alltså folk, det handlar ju mycket om så här jargongen. Du är efterbliven, du är utvecklingsstörd, och det är som någonting som folk säger emellan. Men alltså ingenting som jag upplever som liksom så kallad kvartssamtal eller liksom seriöst. Det är ingen som har sökt upp mig seriöst. Nej. Utan det är ju alltså det är väl möjligen det här att det jag tror att man får tåla det lite grann. Det är lite jargong. Man säger elaka saker till varandra både liksom från läktaren i klacken och i debatten på nätet. Sen Twitter, det är lite tuff plattform också. Det är lite som Flashback har varit, att det är ju machograbbarna och Tore. Ja, Tore. Ja. Och det tycker jag att ja, det är och då man säger elaka grejer lite med glimten i ögonen, men det är inte alldeles för alla. För många så är det här det viktigaste som finns. Mm. Du, vi har ju ett fotbolls-VM som börjar innan vi avrundar med dig. Ska du följa det som drar igång nu? Ja, det är väl lite konstiga tider. Är det Australien? Ja, och Nyzeeland. Ja, Nyzeeland. Ja, det är morgonmatcher. Ja, jajamän. Kan vara live här. Nej, men det är om man kommer upp på morgonen så ja. Men ja, tar du upp till den här tiden så hinner du se slutet på många matcher i alla fall. Mm. Ja, men det är väl lite så här att både herr- och damlandslaget som det är nu, de är på något sätt sämst i de stora mästerskapen. Mm. Ja, alltså, vem vet, har damlandslaget någonsin tagit guld? De tog guld någon gång på 90-talet. Nej. Precis. VM har vi inte tagit. Ja. EM-guld har vi tagit. Mm. Silver. Men du, vad härligt. Vi måste ju ändå bara ställa frågan. Vad har du för favoritlag i fotboll då? Ja, så när jag växte upp på Lidingö, där var det mycket Djurgården. Mm. Och då är väl det har varit, sen när vi började med FCZ, då blev vi lite grann adopterade av Hammarby. Då spelade vi mot Djurgården. Mm. Och nu jag hänger mycket på Söder, och då tror jag att det är ju då är det Hammarby som gäller, men ja, ibland. Mm. Så du har aktivt valt en klubb som inte har några huliganproblem, konstaterar jag. Ja, eller liksom ja, men det är ja. Men jag tycker så här, jag gillar att du är ute och svingar liksom, för som sagt, jag tror det är bra att liksom sätta ljuset på den här åsiktskorridoren, men det är ju så också att det kan vara lite kontraproduktivt också, för jag tror att mycket när vi är inne på det här med på gängkriminalitet där. Och till exempel, det är ett problem som, fotbollen är inte helt isolerad från samhället. Mm. Fotbollen är en del av samhället. Mm. Samma problem som finns i samhället finns i fotbollen. När vi pratar om, är det till exempel i skolan. Vi ser inte åt skolan och liksom hytter med fingret att säga, nu fan löser ni det här problemet på skolgårdarna med kriminalitet, utan vi ger dem resurser. Ja. Och den liksom, tonaliteten finns inte riktigt mot fotbollen, och då blir det liksom det här, ja, fotbollen, ni måste lösa det. Då blir det ett lag, en lagkänsla. Då är man antingen för supporter eller mot supporter. Ja, men precis, och då har man den här idén att nu är det polisen och SEFF och liksom kapitalet och så här som är mot oss. Och då kanske man, då enas hela ståplatsläktaren.
Precis, för när man målar upp hela fotbollskulturen, det är då det blir så. För det finns ju på samma, jag tror att ståplatssläktarna består av jättemånga människor som vill liksom bli av med kriminaliteten där på samma sätt som, och de vill ha resurser till det på samma sätt som skolorna vill ha sina resurser för att bli av med kriminaliteten på sina skolgårdar. Ja, men precis. Och sen är det som man kan kritisera polisen för mycket, man kan kritisera SVFF för mycket också. Så den debatten kommer ju fortsätta. Så är det. Du, tusen tack för att du tog det upp så här tidigt på morgonen. Vi har ju båda två problem med tidiga morgnar. Så att det är en prövning för oss. Och härligt att ha det här. Sista frågan innan vi släpper dig. Tror du att Glenn Husseins IFK Göteborg kommer klara sig kvar i Allsvenskan eller inte? Ja, alltså det, alltså de ligger väl på kvalplats nu. Och jag skulle det... säga att det är nedflyttningsplats. Okej, till och med. Nej, men det är... De kan nog klara sig på håret. Ja, vad härligt. Tack så hemskt mycket för den här morgonen, Tore. Tackar. Tack så mycket. Och samtidigt som Tore lämnar oss så kan vi konstatera, Per, att det är ju ett ämne vad gäller det ändå som touchar lite grann det Tore var inne på som du har pekat på. Och det är ju debattklimatet lite grann. Ja. Tonen som är på... i sociala medier och på nätet och sådär. Hur går dina tankar kring det? Nej, men alltså, precis så som man vinner på, att det är ju väldigt mycket, alltså den här lagkänslan man känner på läktarna som supporter, samma lagkänsla infinner sig när man diskuterar de politiska frågorna runt omkring fotbollen. Att det är väldigt liksom, det är väldigt binärt. Det är ju så att säga, jag älskar ju 51% regeln, men det är också så att den som har makten vill väldigt sällan diskutera den. Och det märker jag väldigt mycket om när vi pratar. Nu har ju VAR varit mycket uppe på agendan. Då är det väldigt mycket så här, kanske inte diskutera hur får vi ett, liksom, vad är för- och nackdelar, hur får vi i så fall ett bra liksom, VAR-system. Utan det är väldigt mycket så här, nej vi ska absolut inte ha det. Eller jo, vi ska absolut ha det. Samma sak med 51%-regeln. Den är kanske liksom den största frågan och liksom, en av de viktigaste delarna av svenskt föreningsliv. Men när det väl ska debatteras den, då är det bara ja, men vi ska ha 51%-regeln. Nu är det liksom... Väldigt rebelliskt nästan. Och exakt. Det känns som pyroteknik genom åren. Och, precis, så. Precis. Och i 51%-regeln så är det, vi har alla förutsättningar för att konkurrera med Danmark eller Norge som inte har det på samma sätt. Men vi maximerar inte möjligheterna med 51%. Skulle du säga att det är unikt för fotbollsrörelsen eller fotbollssupportrar att debatterna lätt blir binära? Eller är det liksom ett större problem som vi kanske har i samhället i stort? Vårt liksom offentliga samtal? Alltså, debattklimatet i samhället generellt är ju inte superbra. Så det är klart att det är en effekt av det. Men jag tycker ändå att i fotbollen så blir det, som sagt, va, det är lite mer att de här supporterkänslan letar sig in även i liksom debattklimatet där. Så jag tycker att den är lite mer absolutistisk. Den är lite mer svart eller vit när vi diskuterar idrottsfrågor än när vi diskuterar andra frågor i samhället. Det är ju inte så att jag inte tycker att liksom, någon av er skulle få liksom, rösta i valet för att ni inte är lika politiskt engagerade som jag. Nej. Men det är oftast ett argument som kommer upp i fotbollen. Att säga, men fan, jag går på fler matcher än vad du gör. Och det argumentet används inte när vi diskuterar stora samhällsfrågor till exempel. Så den är lite mer, debattklimatet är lite sämre i fotbollen än i liksom samhället i övrigt, skulle jag säga. Vad tänker du kring det, Fabian? Oj, jag håller med om allt. Han är klok. Den gode Per. Den är ju väldigt trång. Och jag har försökt liksom mer och mer bara distansera mig för det. Och inte liksom söka mig till forum där saker och ting diskuteras. För att jag kan bli lite trött på det här. Att det alltid ska vara just den här trånga åsiktskorridoren. Och att det här med 51%-regeln är det verkligen det, är det bästa vi har. Men ingen vill diskutera varför eller... De flesta som tycker så är inte ens med och går på årsmöten och röstar. Utan det är bara en åsikt som har ätsat sig så fast. Så att det blir som ord blir lag. För att det har grundat sig för vad några supportrar en gång sa och tyckte. Och det gäller inte bara 51%-regeln utan även liksom,
pyroteknikfrågorna eller VAR till exempel. Så, känner jag precis som Per, jag är ju för föreningsdemokratin och jag tycker alltid det finns en nästan som ett litet avstånd mellan oss, höll jag på att säga, med vi som är nära fotbollen och de som inte är det. Att det finns också massa fördomar som snurrar runt om fotbollen och hur vi är. Ja. Det är inte riktigt känner igen mig. Till exempel att det är farligt att gå på fotbollsmatcher. Ja. Det är majoriteten av de som inte går på fotboll. De säger att det är farligt. Men jag tror att siffran är väl 83% eller mer. Mm. Som känner att det absolut finns ingen fara överhuvudtaget att gå på fotboll. Och så är det några som kanske tycker att vissa typer av matcher, där finns det någonting som skaver. Så att det är liksom, det finns kanske något kommunikativt problem som fotbollsrörelsen också har. Mm. Att kunna lyfta fram och berätta ännu mer om positiva liksom effekterna utav fotbollen. Det är två olika debatter här. Dels handlar det om den som, så här, den vi pratar om nu, den handlar ju lite om så här, övriga samhället, civilsamhället mot fotbollssamhället lite grann. Det är ju en form av debatt. Den jag tycker är ganska liksom svart eller vit, det är ju den som är kanske inom fotbollsrörelsen. Alltså när det handlar om fotbollsfrågor. Ja. Men blir det inte lika binär också när de pratas mellan de som är inne i fotbollen och de som är utanför och tittar in på fotbollen? Den blir nästan lika binär där. Ja, absolut. Det var det jag liksom alltså, lite inne på med. Att man inte har en förmåga att försöka närma sig varandra och lyssna på varandra. Ja, men precis. Och det var det jag liksom lite inne på med Tore. Att när man målar upp liksom supporterkulturen att säga, håller man på ett lag så är man för deras huliganer och står man på ståplatsläktarna så är man för huliganer och liknande. Det är då man målar liksom alla fotbollssupportrar liksom i en färg. Och då blir även jag som försöker vara liksom, kanske lite pragmatisk supporter. Då sätter ju jag mig i liksom ståplatsläktarhörnan liksom, och hytter med näven om att ni inte vet vad ni pratar om. Men där, absolut. Vad gäller liksom civilsamhället mot fotbollssamhället så, där är ju problemet att civilsamhället tyvärr alldeles för sällan vet vad de pratar om. Ska man diskutera en fråga så ska man i alla fall ha besökt den frågan eller veta på något sätt vad det är man pratar om. Det är det alldeles för lite av. Men generellt sett så är det också så att, lite som vi är inne på här nu också med Tora, att man inte ser fotbollen som en del av samhället. Utan en liksom isolerad del som problemet som fotbollen har. Det är fotbollens problem och det ska fotbollen lösa. Mm. Så pratar vi inte när det handlar om skolan eller vad det nu än är. Utan då ger vi resurser för vi ser det som en del av samhället. Drink driving. Till exempel. Det är ju ett samhällsproblem. Det är ju inte ett problem för motorindustrin. Nej, hur precis. Ska ni komma till rätta med det här? Exakt. Jag tycker det är intressant med just de här när man slänger sig med begreppen huliganism och huliganer. Absolut. Vad som är en huligan. För när jag började gå på fotboll, det jag sa till Tore var ju att då var det tydligt vilka som var huliganerna. Och jag tyckte att de var ganska avgränsade mot andra supportrar. Idag tycker jag att de har allt mindre, i synnerhet i Stockholmsfotbollen, allt mindre makt på läktarna. Men att jag tycker, det jag har märkt, kan jag helt fel, men att våldet och bråket utanför arena sprids och blir mer av liksom, det blir mer bland vanliga supporter än vad det var förut. Att våldet blir mer utbrett. Lite mer anarki i sport. Att det inte finns några, det finns ingen hierarki där. Utan det sprider sig lite här och var. Och där tycker jag det är intressant. För man pratar om huliganproblemen. Att det är ett jätteproblem vi har. Men vad var det faktiskt de största, de starkaste huliganerna gjorde som var positivt? Att kanske att de hade sin del av våldet. Men resten släppte dem. Jag förstår vad jag menar. Typ. Men låt oss prata vidare om själva det problemet. Jag håller med om det, men jag tycker väl också att det minskat rent generellt runt stök, runt matcher. Nu kanske jag är blind för saker, men de senaste åren jag gått på fotboll, nu var inte jag på det derbyt som många pratar om som var på i telefonkiosken, men jag har inte sett någonting. Alltså, jag har inte sett några rusningar, något bråk, inget stök. Flera år. Nej. Matcher. Nej, inte heller. Däremot, liksom, förr i tiden så tycker jag det var, efter var och annan match gått, så var det ju stök. Liksom. Det har gått längre med också, men det är mer vad man får höra om incidenter som händer vid liksom, anslutning till arenan och sådär. Men ja, jag håller med och det är bara bekräftas av statistiken. Där tycker jag faktiskt att fotbollen generellt kan bli bättre. Alltså, även för förbundshåll att liksom, prata om publikutveckling till exempel. Jag menar, jag var på Djurgården Malmö i måndags. Det var ju 26 000 under liksom,
Tele 2 Arena under, du var ju också där, under semestertider, men när, nästan aldrig upplevt det. Precis, sen ska vi, det som väldigt sällan tas upp är att säga, det var 2,7 miljoner besök på allsvenska arenor i fjol. Adderar man ihop liksom de våldshändelser som har varit, tror jag ganska många nattklubbar och festivaler och konserter och ståuppshower till och med som skulle liksom döda för den ration liksom besökare kontra liksom våldshändelser som fotbollen har. Men det pratar jag tyvärr inte lika mycket om. Så är det. Nu har klockan blivit 9 och vi ska vända våra blickar mot en sömnforskare från Stockholms universitet, Lars-Göran Kecklund. Och det är på det sättet att Dele Alli, som alla känner till, eller de flesta, kom fram i London-fotbollen. Spelade under ganska lång tid i de lägre divisionerna. Innan han då plockades upp utav Tottenham från Watford, om inte jag är helt fel. Milton Keynes var det, helt rätt. Där många av de stora lagen hade mött Milton Keynes och noterat hans kapacitet. Men det var först Tottenham som plockade upp honom. Och han har gett en intervju med Gary Neville som har fått stor uppmärksamhet. Där berättas för oss att Ali har brottats med minnen från en väldigt trasig barndom. Där han blev sexuellt antastad redan som 6-åring. Han delade även med sig av sina svåra sömnproblem för att glömma sina tidigare trauman. Så började han självmedicinera. Och så småningom så blev han beroende av sömntabletter. Tabletterna fick han utskrivna för att hantera sömnproblemen som kan följas av de höga adrenalinhalterna som kommer av att spela fotboll. Och enligt Dele Alli så är det ett stort problem inom fotbollen. Och för att förstå bland annat elitidrottens påverkan på sömn så har vi med oss då sömnforskaren Lars-Göran Kecklund. Och först och främst, välkommen till Fotbollsmorgon och den obligatoriska första frågan. Vad är din relation till fotboll? Tack så mycket. Jo, jag är en stor fan av fotboll. Jag följer bland annat Premier League hyfsat väl så där och vet ju vem Ali är. Liksom. Jag har ju sett honom och vet att det är, om jag minns rätt, han har väl varit i landslaget i England, va? Absolut, det stämmer. Skickade Sverige ur VM 2018. Ja. Bland annat. Ja. Men det är ju spännande det här med att det verkar vara utbrett inom fotbollen med ta hjälp av mediciner för att sova. Hur svårt eller hur stor påverkan har adrenalinpåslaget som uppstår i samband med fotbollsmatch sömnen? Alltså först och främst så tror jag att sömnproblem hos elitidrottare är mer vanligt förekommande än vad man tror. Och kanske särskilt de idrottare som fotbollsspelare som utför sin prestation på kvällen. För det är ju naturligtvis en fotbollsmatch innebär ju liksom ett väldigt kraftigt stresspåslag, jättemycket uppvärmning, adrenalinpåslag och så vidare. Och sen, och det tar tid att liksom stänga av det här och varva ner. Men det är inte bara det, utan efteråt så kanske man efter matchen, om det inte gick så bra som man hade önskat, så kan det ju vara att man börjar älta och fundera på varför presterade jag inte bättre? Varför förlorade mitt lag? Vad hade jag för ansvar i det här då? Och det kan ju leda till att man ligger vaken lång tid in på kvällen, natten helt enkelt, somnar sent. Får sömnbrist, orolig sömn helt enkelt. Hur mycket skulle du säga att det påverkar en, om man vänder på liksom scenariot, att du ligger och oroar dig inför en prestation, att du börjar få stresspåslaget redan innan du går och lägger dig till matchen som är dagen efter. Hur stor påverkan har bristande sömn på själva prestationen? Man kan säga så här att jag tror egentligen att själva oron ofta är faktiskt värre som sömnstörare än själva fotbollsmatchen. Men jag tror att det är viktigt här, och det är naturligtvis så att den här stresspåslaget och sömn, det går ju liksom hand i hand. Och det är ju så, har man hög stress så behöver man ju en bra återhämtning. Det är ju välkänt bland idrottare. Och sömnen är ju den viktigaste komponenten i återhämtningen. Och det är ju så att har man då en hög stress och dessutom en störd sömn, så finns det ju en liten risk då att
den här störda sömnen kan liksom öka stressen ytterligare, som en, liksom en ond cirkel kan man säga. Och den här ökade stressen kan ju då naturligtvis innebär ju att man har ännu större chans att få störd sömn, och det här, liksom den här onda cirkeln kan växa på då. Samtidigt är det ju så att man ska ju vara medveten om att det här handlar ju för de allra flesta, skulle jag tro, att man har kanske, att det inte är så, det här är inte varje match det är på det här sättet, utan det kanske är vid vissa matcher. Och att ha någon enstaka dålig sömn, det kommer inte att påverka prestationen, det är jag helt övertygad om. Utan det är ju när det blir långvariga problem. Så jag tror att om man sover dåligt inför en match någon ibland, så påverkar det inte. Gör man det jämnt, så tror jag att det kan påverka ganska mycket negativt. Och jag har funderat lite på vad som skulle kunna innebära. Ja, dels tror jag att man faktiskt presterar lite sämre på planen. Jag tror att man får svårare att orka med riktigt hård träning på grund av för lite återhämtning. Jag tror att det är en ökad skaderisk. Och på lite längre sikt så tror jag också att det kan öka risken för psykisk ohälsa. Någonting som ju har uppmärksammats mer och mer bland elitidrottare. Att de faktiskt kan ha rätt mycket problem med depression, ångest, utmattning. Och så ska vi ju inte glömma bort alla andra problem i vardagslivet som kan uppkomma på grund av att man har långvariga sömnproblem. Jag tänker, om då en natts dålig sömn inte påverkar fysisk prestation så mycket, hur ser du då på att klubbarna systematiskt använder sig av sömntabletter till spelare? Jag tycker ju att det är, alltså sömntabletter, det är egentligen en effektiv åtgärd på kort sikt, men det löser ju inte problemet på lång sikt. Så det jag tycker att man ska arbeta med här, det är ju mer psykologiska metoder istället. Och jag tycker ju att en elitidrottare ska veta hur man blir bra på att slappna av. Och det handlar ju om andningsövningar, kan vara meditation, yoga etc. Alltså, och det tycker jag är en del av den mentala träningen, och det är ju någonting man har glädje av, inte bara när man ska gå och lägga sig och sova efter en match, utan det har man ju också glädje av inför matcher, där man ju måste hitta liksom rätt stresspåslag. Man får inte vara för stressad, för då kommer man inte att prestera bra. Hur mycket kan trauman från barndom till exempel, som Dele Alli pratade om, påverka sömnen i vuxen ålder? Alltså, finns det något, kan du se något samband mellan upplevelser vid ung ålder och dålig sömn vid äldre ålder? Absolut. Man menar det att just trauman, alltså stresspåfrestningar när man är barn, det gör att man blir mer sårbar när man blir vuxen. Så det har säkert en jättestor betydelse och kanske kan vara en förklaring varför vissa drabbas mer av det här än andra, helt enkelt. Det roliga med sömn är ju, om ni känner till Sir Alex Ferguson, och han berättade ju vad var framgångsreceptet runt Manchester United när han då vann trippen 99. Det var att de till slut lärde sig hantera Europaspelet, och det var det ju inte egentligen själva matcherna, för matcherna lärde de sig, utan det var hur de reste och hur de sov. Okay. Att de började ju, när de kom hem från matcher nere i Europa, att de, när de kom hem så sov de på Carrington. Mm. Och att de hade liksom inrett sängar där. Mm. Är det för lite fokus på sömnen, tycker du, rent generellt sett inom idrottsvärlden? Det är en jättebra fråga. Jag tror att det finns ibland ett fokus som inte är liksom grundat, alltså det finns, ska vi säga, lite myter kring det, och att jag tror att det finns en del saker som inte är vetenskapligt grundat, och jag skulle ju önska att man hade mer, egentligen mer forskning kring sömn hos elitidrottare, och att man tog mer reda på kanske hur man skulle kunna förebygga problemen. Jag tror att, precis som Alex Ferguson, att det är, många har kanske lärt sig det här, och man har byggt upp en strategi, och
och så. Så att det, men det, det är en svår fråga. Så jag tror kanske liksom lite mer ta in experterna, ta in sömnforskarna och liksom låt dem få vara med och ha ett ord med i spelet. Och inte liksom bara de som liksom ropar högt i bakgrunden och tycker att de är sömncoach men kanske inte har så mycket egentligen kunskap och kompetens inom området. Man brukar ju säga att när man sover, det är då kroppen på något sätt lagar sig själv. Alltså fixar om det är skador eller muskeltillväxt eller vad det nu kan vara. Hur mycket ligger i det att, liksom, att det är någon form av då man reparerar alltihopa? Det är jätteviktigt och det gäller ju inte bara liksom fysiska skador utan också mycket inlärning och sånt där. Jag menar, ska man få ut maxeffekt av sin träning så ska man ju ha bra återhämtning, bra sömn. Och det, liksom, det är ju inte gjort kanske riktigt på idrotts, de som håller på med idrott, elitidrottare. Men om vi tittar på andra människor som har vanliga jobb så vet man ju det här. Och det finns ju ingen anledning att tro att, att fotbollsspelare i Premier League skulle vara annorlunda än Svensson som jobbar på Volvo. Eller nej, hur? Nej, så är det ju. Du, det pratas ju också mycket och med att vi är uppkopplade hela tiden. Det här blåljuset som är från, en, från din telefon, hur mycket stör det sömnen? Alltså man brukar säga att du ska inte hålla på med din telefon precis innan du ska sova, utan du måste varva ner. Hur mycket påverkar sömnen utav om du håller på med telefonen in i det sista innan du somnar? Det tror jag också är ju liksom, om vi tänker oss en fotbollsspelare efter en match, så har man ju säkert lite strategier för att slappna av och varva ner. Och många kanske använder sig just precis som du säger, man använder sig av sin smartphone eller sin padda eller en del kanske till och med använder alkohol för att varva ner. Och det här är ju saker som stör sömnen, så det, här behöver man ju kanske lite ett kunskapslyft och ta reda på de saker som egentligen hjälper. Och det jag är ju inne mycket mer på det här med att man ska göra lite liksom avslappningsövningar. När det gäller att bearbeta matchen så tycker jag att man absolut ska göra det. Och det blir väl naturligt att man gör det när man går och lägger sig. Men att man gör det under en viss tid, skriver ner det viktiga och sen så släpper man det hela. Vilka är de optimala rutinerna innan man går och lägger sig för att ge sig själv chansen att få så god sömn som möjligt? Alltså, dels naturligtvis undvika sånt som får en att varva upp. Jag skulle vilja säga att en väldigt bra rutin tror jag är att göra småtråkiga saker som hjärnan inte går igång på. Se kanske något dåligt tv-program, läsa en bok som inte är allt för stimulerande, göra de här lite grann, sånt som får en att slappna av och varva ner, lite andningsövningar till exempelvis. Det tror jag är väldigt bra att göra. Alltså, se till att göra saker som hjärnan tycker är tråkigt. För då tycker hjärnan att det bästa man kan göra är att sova. Fritt framför dig att kolla AIK-matcher precis innan du går. Exakt. Ja, ärligt talat så är en av mina erfarenheter. Det var ju, jag var ju med på den tiden då det fanns Tipsextra. Mm. Och det var liksom lite skillnad på 70-80-talet på det som de engelska lagen när det gäller fotbollskvalitet. Och det fanns ju inte bättre sömnpiller än att se en Tipsextra match. Alltså. Nej, men också väldigt rogivande ljudet från läktaren som liksom bara vaggan till sömn. Ja. De som säger att de har drömt om någonting hela sitt liv och sen så går den här drömmen i uppfyllelse. Hur mycket sanning ligger i en dröm? Det kan inte jag svara på riktigt. Är du inte drömtydare? Jag har fått den frågan faktiskt. Att det är, men ja, överhuvudtaget så är det ju liksom, drömmar vet man ganska lite om när det gäller sömnforskning, framförallt när det gäller inom idrott, liksom, vad det betyder. Men att det är säkert väldigt viktigt att ha den sömnstadiet där man drömmer mycket. Det kallas för REM-sömn.
Så det är säkert väldigt viktigt för inlärning och sådana där saker. Och kanske för bearbetning. Det. Men jag tänkte att jag skulle lägga till en sak också som jag tror är viktigt här för att som man måste tänka på när man är, om man är nu en elitidrottsperson, fotbollsspelare på hög nivå, det är ju det att jag tror också det är viktigt att man måste acceptera att man ibland har sömnstörningar. Alltså det är ju ofrånkomligt. Jag menar egentligen så tror jag att elitidrott är liksom en ganska liksom osunt arbete utifrån ett sömnperspektiv. Och då får man nog acceptera att det ibland förekommer och så får man istället se till att kompensera för kanske sömnbrist och störd sömn, till exempelvis när man är ledig. Kanske har en dag då det bara är en enklare träning eller någonting sånt där. Så det gäller ju att hamna i att man inte blir för fokus över fokuserad på sin sömn helt enkelt. Då tror jag skapar oro och oron för sömnproblem är säkert i sin tur en viktig stress. Spännande. Ja, verkligen. Mm. All right, så vi ska konstatera att långvarig sömnstörning är ett problem, men om det är kortvarigt så är det inte hela världen. Och sen så stress kan ju göra att man får sömnproblem, men, och vice versa, sömnproblemen kan ge ett stresspåslag och sådär. Hitta knep. Hitta din väg för hitta att, din snagga, väg för att kolla på AIK och fotboll, kolla på AIK och fotboll 2023. Ja, det är konstigheter. Men oerhört spännande alltihopa. Mm. Sover du bra? Jo, men jag sover bra tycker jag. Jag är en sån person som sover kanske lite för lite. För att jag tycker det är roligt att liksom... Jag menar, jag tycker att det roligaste i livet är faktiskt att vara vaken. Det är inte att sova. Men för att det ska bli riktigt roligt att vara vaken så måste jag ändå sova minst 6 timmar per natt. Låt som du hittat rätt yrke. Balanserar på den nivån. Men du, sista grej bara. Hur lång tid är lång tid för att det ska få påverkan för de idrottsliga prestationerna om man har sömnproblem? Man brukar säga att det i andra sammanhang, i mer kliniska sammanhang då, så brukar man prata om kanske någon månad, eventuellt upp till 3 månader. Det är möjligt att man skulle börja se negativa effekter lite tidigare för en elitidrottare. Men jag säger ändå en månad. Att det är liksom ett bra tidsfönster sådär, och då minns man ju väl och sådär. Och det man ska göra då, det är ju att man ska söka hjälp naturligtvis. Sök professionell hjälp helt enkelt. Experimentera inte själv. Försök inte självmedicinera. Skäms inte för att du har sömnproblem, utan ta upp det med det medicinska teamet i laget helt enkelt. Och, liksom, och de ska ju absolut ha kompetens för att hantera det. Annars är det inte mycket i medicinskt team tycker jag. Har ni fått mycket propåer från idrottsvärlden om hjälp just med det här? Eller är det så att det blir det ISO är ju out och de ger dem en sömntablett? Jag har inte fått mycket propåer om det här. Jag vet att det är ju liksom nu till exempelvis i samband med fotbolls-VM som för damerna här, så vet jag att det har diskuterats mycket och där är det ju liksom en jetlag, alltså att man är liksom ur fas med sin dygnsrytm. Och man har nog jobbat rätt mycket på att förbereda det på ett bra sätt då, att spelarna ska anpassa sig så fort som möjligt. Men exakt vad de gör, det vet jag inte, men det finns ju många sömnforskare i Sverige. Så att, och jag har faktiskt en före detta doktorand som har jobbat mycket med det här för ishockeyspelare tror jag. Och har ett särskilt intresse om det. Men om hon får tillräckligt mycket uppmärksamhet, det vet jag inte. Spännande. Hur långt det tar det att jetlagga bort sig, eller? Jetlagga bort sig. Men det skulle jag tro för liksom, det där är ganska långt bort, så det är nog nästan 2 veckor. Oj, då förstår man. Så att det man brukar säga en dag per timma, är det fortsatt någonting man ska hålla fast vid? Lite åt det hållet när man åker österut. Åker man västerut så kan det nog gå lite snabbare. Så att det, och sen kan man väl... jag vet ju att liksom inom NHL till exempelvis, där har man ju... vet jag ju att när de är ute på de här liksom någon lag från västkusten och åker till östkusten
och att de har en roadtrip där, att det, de kan brottas mycket med de här problemen. Där är det ju både liksom stressen på grund av sena matcher och dessutom att man ständigt då byter tidszon och sånt. Det ställer till naturligtvis problem, så är det ju. Men det är liksom, jag tror ju att det är för fotboll, och när det är ett VM så där, det är klart att då finns det ju sätt att förbereda, och jag utgår från att svenska landslaget vet ungefär hur de ska göra och gör nog ganska klokt där för att spelarna ska kunna prestera på absolut topp och ta det där VM-guldet de längtar efter. Ja, vi kommer jogga hem det i år. Ja, vi hjälper nog inte att bli av med snuset. Nej, det var det inte. Den tullavgiften. Ja. Den ligger han och tänker på. Det gör den hade jag hade plockat avgiften där. Ja. Alltså om det är viktigt att sova, då kan du inte komma dit och inte ha snus. Då kommer det rubba din sömn. Ja. Exakt. Och du kommer vara där en månad, minst. Så det här kommer ju påverka en del spelare. Ja. Då kommer du alltså förhöjd skaderisk och sämre prestationer. Exakt. PGA, inget snus. Nej, exakt. Ja, där har vi det. All right. Tusen tack för att du ville vara med. Innan vi släpper dig så är det så att vi bygger en spellista, och då får folk som är med oss skicka in en låt till vår playlist. Vilken sömnlåt ska man somna inget, till? Nej. Vi har ju fått alla verktyg. Nu är vi vaken. Okay. Vilken låt vill du skicka in på vår lista? Då skulle jag skicka in en låt som jag har lyssnat på mycket under sommaren. Och det är en gammal Fleetwood Mac-låt som heter Albatross. En instrumental låt. Ja, vad bra. Kanske då instrumentalt att det blir... Ja, man kan använda lite hur man vill då, helt enkelt. Ja, exakt. Jag tror att det var bra för att varva ner. Ja. Jag varvar ner bra till den i alla fall. Ja, det är bra. Och du har ju inga sömnproblem, så det här är ju nyckeln till framgång. Väldigt konstigt med en sömnexpert som inte gillar att sova. Ja, det är alltså, briljant. Det är lite konstigt. Och innan vi avslutar, vilket är favoritlaget i England? Mitt favoritlag är sedan barndomen är Everton, vilket ju är lite tråkigt eftersom de presterar ju ganska dåligt nu för tiden. Men på den tiden då jag följde engelsk fotboll mer på 80-talet, då var de ju faktiskt ett av Englands bästa lag. Världens bästa lag skulle jag säga. De vann ju 85 om inte jag är helt fel. Sen så efter det... Ja, då blev det inte många sömntimmar. Nej, precis. Det var inte nu heller. Exakt, vilket är värst. Exakt. All right, tusen tack för att du var med oss den här morgonen. Superintressant. Tack ska ni ha. Mm, tack så tack. Mycket. Hej. Spännande med sömnen. Ja, men verkligen. Lite knep. Och man blev ju helt förskräckt där med Dele Alli och med just liksom, hur de bara kastar på... sömntablett efter sömntablett. Ja. Liksom. Lugna ner dig, ta en sån här. Ja. Precis. Och liksom, kopplar man det också till vad Andreas Yngelsson var ju med oss här för någon månad sedan och pratade liksom om effekten han har fått av liksom, preparaten som han fick utskrivna i Malmö. Mm. Så det är ju inte helt oproblematiskt med tanke på att fotbollsspelare ju är en riskgrupp vad gäller den typen av missbruk. Eller många olika typer av missbruk. Finns det få människor som jag tycker så bra om som Myggan? Ja, det verkligen. Är en av de finaste människorna man kan ha i sitt liv. Du härmar väl honom lite nu när du ska öppna din restaurang på Öland? Ja, exakt. Ja. Konkurrensen. Ja. Nej, absolut, nej. Jag går ju åt helt annat håll. Det Myggan håller på med GT-villan, det är ju fin. Alltså, ja. Det är bra, vällagad mat från grunden. Du är ugly dining. Jag kör fast food, snabb mat. Snabb food. Det är ju pizza. Men du är inte klar i sommar. Jo då, för fan. Nej, kanske. Det vet man inte. Men nu är med oss direkt från Gotland. Det ser ut att det regnar, det blåser. Men ändå så är han ju sprudlande pigg och glad denna Mygga denna morgon. Hur är läget? Men det är jättebra. Kul att ha dig tillbaka. Ja, det är bara några dagar nu innan jag ska... Ja, glad. Han har varit och sett Luciano här dagarna. Har du koll på Luciano? Ja. Det är vår vän som har signat honom ju. Men jag vet, Patrik. Vi lyssnar bara innan jobbet. Killarna i köket gillar honom väldigt mycket. Det är en av de mest fascinerande uppträdanden jag någonsin har sett. Mm. På Victoria-konserten? Ja.
Och sen var han så bra så att jag åka hem igår för att se honom på Allsvenskansen. Jag missade det, men helt enormt. Alltså det är underhållning på riktigt. Ja. Alltså det var ju sällan jag var... I chocktillstånd. Jag var verkligen chockad. Dels så är, jag vet inte, så här, jag tror att han har dragit varvet runt. Liksom så, att han tar ju en musikgenre som kanske inte är den jag landar i då. Nej. Dansband, och det där gillar ju du då. Ja, absolut, absolut. Och han kör samma dansmove hela tiden. Alltså han gör ju ingenting annat. Och sen så, jag vet inte, det bara går från att det är inte någonting som jag ska tycka illa om till det bara går hela varvet runt. Mm. Och så blev jag så här, skämtar han med ett helt land nu? Alltså håller han på med någonting som alltså bara driver med oss? Han har fattat någonting att han håller på med någonting som inte vi fattar. Ja. Och då tror jag att jag har fattat honom nu. Så nu är jag i hans team. Ja. Det här är briljant. Ja. På riktigt. Men var den här bilden på dig då? Från Victoria konsert. Var det då? Ja. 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 Det var då du insåg. Man ser det i blicken att säga. Ja, så det jag insåg det när han... Dels så gick han ju... Så guldbruna ögon tror jag är liksom den första låten som han sjunger. Sen har jag den andra. Inga blommor växer på en sjömans grav. Ja. Det är ja. Den andra låten han tar. Ja. Och med textrader som ty där svallar vågor fram, där saknar kors och namn. Alltså, vad är det för låtval? Det är ju helt enormt. Det är som en fabbedikt. Ja. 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 Ja, jag kanske ska ansluta mig till Luciano. Ja, verkligen. Gör det. Uh-huh. Han driver med oss och han skrattar åt oss. Ja. Det här är jättebra. Nu ska jag upp till Dansbandsveckan i Malung. Och jag tror också att det hålls på att göra en dokumentär om honom. Ja. Där man följer honom. Så han håller på att erövra landet. Ja. Med inte en enda egenskriven låt. Nej. Han sa att han var... Jag kollade alltså på Skansen igår. Och då sa han att det kanske är på gång. Nej. Nej. Finns planer på en egen låt. Nej, vad mäktigt. Nej, det var helt enormt. All right, det är dags med för topptipset tillsammans med Sveriges enda spelexpert. 8 matcher och vi har fullt fokus på VM. Mm. Noterar jag. Precis så. Och det är 250 000 extra i potten. Spelstopp 8:59 torsdag morgon. Lite lurig, men ja. Torsdag morgon. Och en hel del matcher, och premiärmatcher är ju som det är lite stökigt. Så jag har bara 2 spikar. Det är Australien, Tony Gustafsson tror jag löser det här. De möter ett riktigt dåligt lag i Irland. De måste vinna det för att ha en chans att ta sig vidare. Sverige, lite kommentar överflödig. Vi är bättre än Sydafrika. Den här matchen vinner vi. Sen blir de tuffare för dem. Och så har jag gjort lite upsetschanser här då längst ner. Att Portugal kan göra någonting mot Nederländerna. Samma sak i de här matcherna. Danmark-Kina. Danmark har inte varit med i VM på år och dag. Och Kina är ju... så här, de har en ambition att gå vidare för gruppen. Det borde de inte kunna göra. Men jag gillar ambitionen och tror att de kan skrälla. Och högst upp då, kanske stora skrällen, är att Nya Zeeland tror jag kan ta poäng eller vinna mot Norge. I och med värdskap och allt det där. Annars så, jag tycker att krysset som du har lagt in på Filippinerna mot Schweiz också är väl ett liksom en skrällkryss på något sätt. Schweiz är ju stor favorit i den här matchen och ska vinna den här matchen. Men vad är det du ser i Filippinerna? Det är jättelägen mot Schweiz. Ja. Precis så, jättelägen. Och sen så tror jag också på att jag tror faktiskt på att premiärnerverna kan spela in på vissa av de här lagen som ska prestera bara. Och då tänker jag på Schweiz och tänker på att Kanada har ju inte varit särskilt bra sen hela kvalrundan. Nigeria är på uppfart. Det är samma sak med Zambia och Japan. Japan ska självklart vinna den här matchen. Men vi måste ju jobba in krysset där. Lite nerver och lite otur. Så blir det lite utdelning. Mm. Så att det finns tydliga favorit på kupongen här tyvärr. Och det gäller liksom att jobba bort dem lite grann. Jag gillar verkligen helgarderingen i matchet där. Det är ju otroligt höga odds på Nya Zeeland. Men när man tänker efter det känns det inte alls omöjligt för dem att... Ta en skalp där. Så det kan vara riktigt riktig liksom, kupongrensare, känns det som. Ja, är det och skalpen kommer säkert någon gång för Nya Zeeland. Om det är första matchen eller andra eller tredje vet jag inte. Jag tror ändå de vinner någon match om värdland. Och det gäller att vara med när det händer. Så tänkte jag. Härligt. Och det är 216 rader som ligger där. Och det är ju dob.one/
Stryktipset eller? Eller är det topptipset? Ja, nu rör du till det helt. Nej, men det är så här va. Det är svårt nu med QR-kod. Ja. Så man får gå in på Svenska Spel. Ja. Och så får man leta upp den här själv. Ja, alltså till topptipskupongen. Men man bär med sig... Och knappa in. Ja, och knappa in. Och knappa in själv. Ja. Mm. Så ta en screenshot på det här istället för en QR-kod. Ja, precis. På det här som vi lägger ut nu. Så är det bara att knappa in det här, 216 rader. Och det här är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Och åldersgränsen är 18 år. Och om problem finns också stödlinjen.se. Vad händer idag, Myggan? Ska det regna hela dagen där på ön? Eller på Öland så regnar det väldigt sällan. Ja, nej, det ska inte regna. Det har inte regnat. Det är lite grått. Men det ska bli 22 grader och okej väder, tror jag. Mm-hmm. Och vi byter lite meny idag. Mangalitsiasnitsen ryker. Det blir någon form av lammrätt. Mm. Så att det är spännande. Klart att lammet ska käkas när man är på Gotland. Precis så. Precis, ja, så. Man kan ju inte ha en restaurang på Gotland utan käka lamm. Nej, ska inte vara några kvar här i höst. Nej. Nu ska de bort. Ja. Nu ska det rensas. Ja, härligt att ha dig med, Myggan. Och vi ses imorgon, hoppas jag. Det gör vi. Härligt. Detsamma. Ciao. Härligt ändå att han får upptäcka världen. Ja, men det undrar man honom. Och lämna Stockholm. Ja, nej, verkligen. Ja, det är inte ofta han gör det. Nej, han älskar verkligen sitt Stockholm. Ja. Det är när du och han drar till den här... amerikanska butiken, man heter Costco. Ja. Jävla fint ställe. Ja. De borde vilja sponsra oss för att vi sponsrar ju dem. Det var ju den snöaste dagen på året. Aldrig sett David åka bil. Då passade han på till Costco. Vet du varför? Ingen jävel var ute då. Vi var ensamma i butiken. Det var jag, Myggan och två till. Ja. Och sjukt många som jobbade. Ja. Så man gick runt som... Man kanske till och med kan hjälpa att bära då, för det är storpack på allting. Det var så private shopping. Wow. Det var ju bara gå fram till folk. Jag letar efter det här. De bara, du kan följa med här. Oj. Och gick hela vägen bort och berättade om de olika alternativen. Ja. Det är ett lifehack. Det är ett lifehack. Lika passande som den här sömnforskaren som uppmanar folk att vara vakna så länge som helst. Så ska David jobba för Trafikverket. Folk åka ut i... När det är så dåligt sämst väder. Generaldirektör. Ut och kör nu. Det finns inte mycket folk på vägarna. All right, nu ska vi prata med en fotbollsmorgonfavorit. Hon har gästat oss tidigare och det var ju fantastiskt trevligt. Hon spelar sin fotboll i Hammarby men även testat på proffslivet utomlands i en storklubb som Manchester United. För tillfället tillbringar hon spelledigheten hemma i Piteå där hon kanske springer på Micke Renberg. Ja. Eller Thomas Holmström. Mm. Det är ju ett hockeynäste. Men också börjar det som gör sig gällande inom fotbollen. Och då damerna i Piteå. Herrarna typ division 5 eller 4 eller liknande. En liten skam förbi när de. Ja, verkligen. Men damerna håller fanan högt. Och vi hoppas att hon, alltså Lotta, kan hjälpa oss att ladda upp inför världsmästerskapet som drar igång imorgon. Vi anropar alltså Piteå. God morgon. Välkommen tillbaka till fotbollsmorgon. Lotta Ökvist. Ja, god morgon. Tack. Hur är som läget? Ja, men det är bra. Det är bra. Dock spöregn så jag kom upp till Piteå. Så att, lite tråkigt väder, men ja, det är skönt att vara hemma ändå. Mm. Du, hur laddar man upp inför fotbolls-VM på bästa sätt i Piteå? Oj, alltså jag har inte tänkt på det så jättemycket. Men det blir ju ett lite speciellt mästerskap när det ligger så långt bort med matchtider och så. Men jag är morgonpigg så det känns som ett roligt mästerskap. Så. Mm. Du, premiär för Sveriges del mot Sydafrika. Vilket inte bör precis vara några större problem, eller? Nej, men det tror jag inte. Ser man på gruppen så ska väl Sverige ta sig vidare rätt lätt. Sen är alla matcher tuffa så. Men, ja, men genom gruppen ska de väl ta sig ganska smärtfritt, tänker jag. Och när gruppen är avklarad då, hur ser du på Sveriges chanser att ta sig riktigt långt? Men om jag har kollat rätt så är det väl USA eller Holland som står som motstånd efter gruppen. Och där blir det ju direkt tufft. Ja, men USA som,
som är topprankade i världen fortfarande. Och, ja, men man kan säga mycket om dem, ny tränare och ja, men lite byte i spelartruppen. Men ja, men USA, de har alltid gott självförtroende och en vinnarmentalitet. Och Holland också. Ja, för de var ju väldigt bra under hemma-EM. Så var de ju Precis. 2017 kanske, tror jag var. Ja. Där de liksom på något sätt visade upp, alla började prata om en ny potentiell stormakt. Har de tagit kliv efter det eller har de liksom backat bak lite grann? Var det bara en gyllene generation de fick fram? Ja, jag vet inte. Det är väl många som tappar där efter EM, tycker jag. Då peakar väl Lieke Martens och van der Sanden, och sen tappar de ju deras tränare. Stort tapp till England som har gjort det riktigt bra där. Men som sagt, de har otroligt bra spelare. Så att, ja, och jag spelar mot deras U23 också. De har väldigt mycket unga spelare som kommer upp som ja, med intressanta namn. Så att, ja, men jag tror det blir tufft oavsett. Sen hoppas jag inte få Holland, för en av mina närmaste vänner från England spelar där, så jag håller lite på dem. Jag förstår. John Andersson och Madeleine Janogy är ju en del av VM-truppen. Hur viktiga tror du att de blir för Sverige? Men viktiga, om man ser, det är svårt att hålla sig om man spelar i England och andra ligor, att det blir ett glapp mellan serien och inför mästerskapet. Så att där är Madde och Jonna en otrolig fördel att vara i matchform. Hur bra är de? Så att det blir viktigt. Ja, men de är bra. Riktigt bra. Men vi kan se Madde har gjort mål nu i varje match, tror jag. Nu inför mästerskapet. Så att, ja, men hon är i målform. Sverige är ju sjunde oddsfavorit, tror jag vi är, inför mästerskapet. Vad tycker du? Är vi lite, vad ska vi säga, underskattade inför mästerskapet, eller är det där du skulle placera oss någonstans? Oj, det är svårt. Det är alltid svårt då, när man inte ser landslagen spela så kontinuerligt. Och som Sverige, de har en rutinerad trupp, men det är många som har varit lite halvskadade nu inför mästerskapet. Så det är svårt att säga, men ja, men någonstans där. Jag hoppas och tror att de kommer högre upp, men ja, vi får se. Du har ju spelat med Alex Morgan, dock är det några år sedan. Hur bra är hon? Nej, men hon är riktigt bra. Hon är en sån spelare som är smart. Hon står rätt i boxen, gör inte så där jättemycket onödiga löpningar, utan hon är mer rutinerad, smart spelare. Hon vet var hon ska vara, och får hon bollen i boxen så är det mål. Bäst du spelat med? Det ska jag säga Marta. Det är roligt att Och hon Marta blir är ju också fort... intressant Ja, hon att är... se. Exakt, hon är fortfarande kvar. Ja, jag såg det. Ja, och har ju någon form av, man säger så här, mammaroll i laget nu. Med att, och hon är inte lika explosiv får man väl säga idag som för några år sedan. Hur gammal är hon nu? 37? 37, 38 någonting. Ja. Men jag tror jag fortfarande. läste, hon gjorde sitt sjunde VM. Så, men det här var det sista, sa hon. Ja, det... hoppas det. Annars får man ju dåligt samvete. Ja, knäpptjänsten bara. Men du, vem skulle du säga är VMs största stjärna? Oj, svår fråga. Men det blir kul att se. Sam Kerr är ju bra och hon får spela ett hemma-VM. Ska bli intressant att se. Så håller ändå henne högt. Och får jag säga då, som du nu får du bara haka på här, men Sverige håller vi på, men sen är det ju England. Du har ju ändå bott och verkat där, så att vi säger vårt England Ja, och precis. deras chanser. Hur bra är de? Men jag tror ganska hårt på England. De saknar många. Ja, men Beth Mead är borta. Vem har vi? Leah Williamson, Kirby. Men de har otroliga spelare som fyller upp de platserna, och efter EM förra året så tror jag att ja, men de kliver in starka i mästerskapet. Så det ska bli kul att se. Sen är det många unga. Vi pratade med om Alessia Tooney som jag spelar med i United då, som säkert får ta en större roll inför det här mästerskapet. Men ser man på säsongen som har varit så har de gjort det otroligt bra, så det ska bli kul att se. Hur stor skillnad är, eller är det någon skillnad mellan hur de tränar i England och hur vi tränar i Sverige? För att alla säger ju att vi håller på att tappa lite grann inom svensk fotboll, men tränar vi på liknande sätt som ja, England som man pratar som en stormakt nu, eller USA?
Det är väl kanske vissa klubbar i Sverige. Ja, det saknas ju fortfarande. Det är fortfarande en liten semiprofessionell liga. Så att, många tränar ju på eftermiddagen. Så det finns ju inte tid att träna samma mängd. Som de engelska lagen tränar ju alla på förmiddagen. Och har en proffsverksamhet. Så absolut så har de ju hårdare och bättre träning. Och mer tränare, mer coacher runt omkring laget. Så att absolut ligger vi ett steg bakom där. Tyvärr. Tyvärr. Du, innan vi släpper dig så är det ju två frågor. Dels så är det ju låt. Lotta måste skicka in en låt till vår spellista. Och sen så vilka... VM-spellista eller? Nej, utan vi håller på med världens längsta spellista. Så att man, viktiga människor får skicka in viktiga låtar helt enkelt. Så där är du både viktig och en låt. Ja, om det är. Så att först din låt. Alltså så här, bara på uppstuds. Japp. Nej, men gud. Alltså, någon låt som du gillar. Någon låt som du gillar. Eller en favoritlåt låt historiskt sett. Eller, senaste låt. Eller senaste låt du lyssnar på. Eller, första låt. Ja. Eller någon du gjort själv. Någon du gjort själv. Ja, exakt. Egen komponerad. Luciano. Luciano. Oj. Något när du sitter och kör i bilen så här, och den här låten kommer på radion eller i din playlist. Mm. Och vilken är det då? Du höjer volymen någon jävla. Alltså jag är ju... Och börjar sjunga till. Jag är ju sämst musik. Jag är ju en sån som inte ens slår på radion i bilen. Någonting som påminner om Pite. Nej, men det kan jag inte säga. Då kommer alla... Det är hit man kommer när man kommer hem. Nej, det har vi aldrig hört. Nej. vilka är det med? Eskifurat heter de. Ja, men då tar vi den. Bra. Den är helt unik. Då får du kasta in den. Ja. Det är hit man kommer när man kommer hem. Ja. Och min sista fråga är... Då kommer alla ta bort den. När man landar i där uppe och ska till Piteå så sitter det ju människor typ så här välkommen hem liksom så. Och då är det ju, de heter... Lasse, eller någon Eriksson tror jag är. Och så är Micke Renberg och några andra. När kom ditt namn upp där på flygplatsen? Alltså ditt ansikte. Oj, bra. Bra fråga. Men då kanske om jag skulle ta mig till en VM-trupp en vacker dag. Och vinna VM. Då dyker det upp. Ja, kanske då. Måste vi börja jobba in? Ja, men om 4,5 år då. Ja, 4,5 år. Ja, precis. Micke Renberg och de har ju lite mer meriter. Så att jag har lite att jobba på där. Fast vad jävligt länge sedan nu han har hållit på. Han är inte purung. Ja, mycket av Micke Renberg. Ja, det måste fan göra. Ja, härligt. När du är nere i Stockholm så är det bara att komma förbi när du vill. Och sitta med här i studion. Du är ju en fotbollsmorgonfavorit. Och om det skulle vara någonting som du undrar över. När du är där uppe i Piteå så kan du alltid ringa Fabian. Han är alltid tillgänglig. Till på luren. Ja. Finns på telefonluren. Härligt. Härligt. Tack för den här morgonen. Hej. Tack. Hej. Ciao. Hej. Ha det bra. Man ser ju fram emot när någon ändå ringer. Nej. Låtlistan. När någon drar ur Luciano. Ja. Alltså leende guldbruna ögon med Luciano är ju fint. Men sen så är det ju inga blommor. Vad var den hette nu igen? Det borde du veta, det är ju dansbandsmusik. Ja, men jag kan bara Sven Ingvars. Inga låtar. Blommor växer på en sjömansgrav. Nej. Är ju en jävligt starkt bidrag. Ja. Är det den, öppnar Stefan du med den Borsch var det som spelade in det. Okej. Okay. Ja. Ja. Känner du till Stefan Borsch? Jag lever för Stefan Borsch. Ja, men du kan inte ens rätt första låtar. Nej. Det är skandal. Ja. Okej, så här är det. Nu ska vi till vår sista gäst denna morgon. Ja. Och det här är ju en person som jag har sett sen liksom mer eller mindre. Han kom, såg jorden, livet för första gången. Och har ju följt honom noga. Han började i IFK Lidingö, testade lyckan i Italien och AC Milan. Inför säsongen 23 lämnade han klubbens lag då för Torino. Mm. Coola klubbval båda två. Men nu tillbaka i svensk fotboll igen för spel i Hammarby. Och det coola är ju som vi sa tidigare, liksom född in i Bayern via då en pappa som jag då tycker har lite tvivelaktig smak. Men ändå liksom så här, det är ju familjen älskar Bayern. Och nu får han representera Hammarby.
skithäftig resa. Klingar inte med Lidingö dock. Jo, där, vad, hur kan du säga det? Vilken är den största IFK Lidingö-produkten? Nej, men Dorsin blev väl stor. Ja, just det, måste det vara. Ja. Men sen så tror jag att den vi ska prata med nu på god väg kommer att bli den största produkten från Lidingö. Kapten i pojklandslagen, jag tror det varit alltid. Och har ju liksom alla förutsättningar för att bli en ny svensk stor mittfältare, ska jag säga. Verkligen. Välkommen till Fotbollsmorgon, säger vi till Vilgot Marshage. Hur är läget så här tidigt morgonen för dig? Tack grabbar. Läget är bra. Känns bra. Kul att vara här. Du, hur stort är det? För jag vet ju, du vet ju också att jag håller på och bråkat med dig om vilket lag som man ska spela för i Stockholm och så vidare. Men jag vet ju hur inbiten Hammarby är och nu får skriva på för liksom sitt stora favoritlag. Ger en extra känsla? Alltså ger en extra pirr sådär? Ja, såklart. Hammarby är en barndomsdröm för mig. Och som du säger så har jag hållit på Bayern sedan jag var liten. Så länge jag kan minnas liksom. Så att den känslan när jag skrev på var fantastisk. Hur länge har du haft kontakt? Oj. Ett tag i alla fall. De har väl... vi har väl följt varandra ganska länge, tror jag. För det är väl klart att för en liksom så fotbollsnörd då, som inte håller på Hammarby och liksom som känner in far ganska mycket, ganska bra, så tyckte jag det var så shit, AC Milan, det var ju en stor grej, just att det är en stor klubb och liksom allt vad Milan står för. Det måste ha varit en stolthet, men är det en annan känsla nu, eller är det samma känsla när du skrev på för Milan som med Bayern? Nej, jag skulle säga att Milan är lära, men eftersom att jag skulle vilja säga att jag har ett grönvitt hjärta, så det är klart att det känns lite extra. Vad tar du med dig från åren i Italien? Oj, väldigt mycket. Jag tror att jag har växt otroligt mycket som spelare. Rent taktiskt så har jag fått se 100 000 olika sätt att spela fotboll på. Jag tar med mig att vi har tränat jävligt hårt och att jag har blivit väldigt bra på det. Och att jag har växt som människa också. Var det liksom svårt beslut att lämna Italien och liksom de ändå... Alltså om man gör det bra i Primavera-laget så är steget Serie A betydligt kortare än vad det är från Allsvenskan till Serie A. Var det ett svårt beslut att vända hem? Ja, det har varit lite upp och ner, och det är klart att det är världens lättaste beslut. Men sen som sagt, när Hammarby ringer så känns det lite extra, och det var inte ett jättesvårt beslut att gå till Hammarby. Om man säger så. Varför spelar de får till sig borta på Årsta nu? Om du beskriver dig själv. Jag skulle väl säga att jag är en hårt jobbande mittfältare som kan spela 6 eller 8. Som alltid sätter laget före och gillar att ha bollen. Vad var det för som projekt de sålde in till dig i Hammarby? Alltså, hur är deras plan för dig? Jag vet ju att HTFF kommer du spela fotbollsmatcher för och med... Men liksom om man tänker liksom vidare matchning in i A-laget, hur ser deras plan ut? Nej, men det finns, som du säger, så är tanken att jag ska starta upp i HTFF. Och sen vidare har vi en ambition att ta nästa steg också. Men just nu så blir det HTFF. Diskuterar man igenom hur liksom den trappan ska se ut för dig innan du skriver på? Eller hur ser det ut? Hur mycket går man igenom på förhand sånt där? Ja, men lite grann kanske. Sen handlar det om mina prestationer också, såklart. Och det är väl som i vilket annat fotbollslag egentligen som helst. Spelar man bra så belönas man oftast. Och det är väl lite så det ser ut. Sen det är klart att man diskuterar det lite fram och tillbaks. Men det är lite för att svara på din fråga. Vad skulle du likställa Primavera-nivån med i Sverige? Nu har du inte spelat på alla divisioner i Sverige, men ungefär sådär. Vilken nivå håller den? Ja, men jag skulle nog säga att den håller
i alla fall superettanivå. Ja. Det är en väldigt speciell fotboll. Ja. Men den håller ändå hög nivå. Du är ju som sagt varit lagkapten också i pojklandslag. Vad är det som gör att du liksom får den ärofyllda uppdraget att vara kapten för lag du spelar i, tror du? Oj, jag vet inte. Jag tror bara att jag gillar att ta för mig och ta ansvar på planen och gillar att hjälpa mina medspelare med både snack och push och allt vad det nu är och se till att laget tar sig framåt, att vi blir bättre tillsammans liksom. Så att jag tror att när jag får vara lagkapten så ser de väl en kille som gillar att pusha andra och tar ansvar på planen. Vilka förutom du skulle liksom peka ut utav, alltså kommande generation storspelare, vilka kan du peka redan nu på att den där kommer bli bra, det är en bra jäkel? Jag gillar ju Marcus Karlsson, högerbacken i Hammarby. Montader är bra. Majed. Sen såklart, jag har alltid sagt, jag kommer ihåg att jag sa det i förra avsnittet jag var med och ser också, att Viljot är wow. Det är väl dem egentligen. Sen finns det många andra duktiga spelare, men jag håller mig till dem. Mm. När man skriver på för en klubb så där, hur mycket gör man någon form av analys av konkurrenssituationen är liksom runt Hammarby på din position? Var det någonting som du satt och kollade innan liksom du fattade beslutet? Ja, det är klart, men jag tror att man får se det från två håll också. Inte bara rent konkurrensmässigt, utan också vad man kan lära sig av andra. Mm. Sen är det klart att man kollar på det också, har lite koll. Och jag som Hammarbyare har väl lite extra koll på vilka spelare som spelar och inte. Men jag vill väl säga att jag ser det från två olika håll. Och att jag inte bara konkurrerar med spelare, utan att jag faktiskt varje dag på Årsta kan lära mig av spelare också. Mm. Och att det kan ge mig någonting extra som de inte har, till exempel. Du pratar om ett projekt också. Nej, men jag tänkte, alltså, Hammarby nu. Jag beundrar liksom den här unga satsningen som Hammarby gör nu, verkligen. Och jag tänker, hur mycket, för du är ju verkligen en fjäder i hatten värvning för Hammarby. Hur mycket spelar det in i att de har den här strategin nu med de unga spelarna, har den här liksom, relationen med HTFF? Jag tänker, hur mycket spelar det där in kontra liksom om ett annat lag hade kommit in som kanske inte riktigt har den traditionen av att liksom förädla unga spelare på samma sätt? Det är klart att det spelar in. Jag tycker att Hammarby har visat prov på det, att det har varit en bra lösning för spelare i klubben och att det funkar helt enkelt. Så det är klart att det spelar in och kanske väger in mer än vad det hade varit om det var någon annan klubb som kom med, men inte samma idé liksom. Mm. Socialt, hur svårt, jag läste någonstans om att Dejan Kulusevski när han flyttade ner till Italien, att det var socialt ganska jobbigt just med språket och att det perioder är man ganska ensam när man flyttar ner på det här sättet. Hur upplevde du det, just det perspektivet utav att bli ungdomsproffs? Jag upplevde det inte riktigt som honom, utan från början när jag flyttade ner till Milan för tre år sedan nu, så var vi ju tre svenskar där. Så det var jag och två till. Så det var ganska, ganska behagligt faktiskt. För då kunde vi hänga och sen så, ju närmare man kom och lära sig italienska, desto mer polare fick man. Och sen har jag alltid sagt att det är lättare om man presterar på planen att få vänner runt omkring också. Men det är, jag förstår vad han säger. Det är klart att till en början, om jag till exempel inte hade haft svenskarna runt mig, så tror jag att det hade varit mycket tuffare. Men språket spelar stor roll också. Man måste lära sig det för att komma in i gruppen, tror jag. Mm. Hur mycket liksom kontakt hade du med Zlatan under, för ni var ju i klubben samtidigt. Var han liksom och pushade er svenskar och liksom snackade lite extra med er? Ja.
Vi träffade han på Milanello varje dag typ, i stort sett. Det är klart att man sa hej och snackade lite extra med han någon gång och man fick lite tips. Han är ju din chef nu, indirekt. Ja. Det är lite så här Newcastle mot Saudi-värvningar nu. Det är Zlatan som liksom plockar mellan sina klubbar. Exakt, ja. Så är det ju. Ta Vilgot. Ja. Nej, Zlatan... det är klart att det var mäktigt att ha honom där. Det satte sitt avtryck. Hur bra är hans son? Jag tycker han är duktig. Är han lika bra som du är? Ja. Han är 3 år yngre, 4 år yngre. Ja, han är väl 2 år yngre, tror jag. Ja, 2 år yngre. Ja, jag tror han kan växa till sig ganska bra. Han har ju inga dåliga gener direkt. Nej, hans mamma är svinbra på fotboll. Ja, men vad härligt. Sjukt kul ska det bli att följa din fortsatta resa. Vi har haft en sömnforskare med här. Vad har du för drömmar framåt? Ja, det känns jävligt jobbigt att han ska välja Bayern och ställas mot AIK, för jag kan inte stå och skrika på honom. Nej, kan du göra. Men det går inte. Liksom, så det är så sjukt schizofrent. Man bara vill inte att det går bra för honom, men det är jättedåligt för Bayern. Ja, så kan det vara. Tack så hemskt mycket för att du var med den här morgonen och lycka till nu. Vi ska följa dig noga. Tack. Härligt. Tack. Hej. Alltså vilken publikfavorit han kommer bli. Ja. Men det är väldigt dags. Jag lovar, det kommer bli, folk kommer, det kommer säljas tröjor och djävuls med hans namn på. Ja. Just också för att det är en, ja men just man säger, snacka om att alltid liksom ge allt. Alltså, det är liksom inga divalater i det där. Nej, men nu ska jag ju spela HTFF. Mm-hmm. Ettan återstartar nästa helg. De har 6 raka torsk. Nu kommer det vända. Nu kommer det vända. Ja. Ja, det är därför de tränar dem. Först ska du rädda åt dig. Sen kan du flira på inne i kiosken. Ja. Nej, men det ska man gå och kolla kanske. Ja, vi missar ju den återstarten. Mm. Nej, men är det nu till helgen? Nej, nästa helg tror jag. Ja. Okay. För att, många duktiga spelare i det här laget. Oh, herregud. Vill ni avsluta med att kolla på Filip Rogge? Ja. Vi är så syntolkat då för de som inte ser, men det dyker upp, alltså upp en bild här från... Den här har inte jag sett. Ja, på Filip Rogic som ska dyka eller göra någon volt ifrån en klippa ner i... Inte riktigt till fötterna här, eller benen riktigt i rotationen. Ja, vi får kolla. Är det i Thailand eller vart det? Nej. Tyder på stor portion utav känsla för ironi och inte ta sig själv på stort allvar. Ja, jag hoppas att det är ett bevis. Och det gör fan för många. Ja. I dagens samhälle. Ja. Så ta med er det. Ja. Alla där ute. Chilla lite. Chilla lite och lär er av Rogic. Ja, fler magplask. Fler magplask. Låt sommaren bli fylld utav en massa jävla magplask. Ja. Och ligg gärna ute. Ja. Och tagga Fabian också. Ja. Ska lägga ut allt. Men vilken härlig morgon vi har. Ja, verkligen. Fullspäckad. Vilken comeback för dig. Ja. Komma tillbaka till det här. Ja, alltså det är ju ofantligt kul att vara här. Ja. Känns lite klokare. Ja. Jag har lärt mig en del om sömn, känner jag. Ja. Ja, det ska man ju implementera idag. Bara för att sammanfatta sömngrejen. Ha inte telefonen nära dig när du går och lägger dig. Mm. Den ska liksom bort. Den stressar upp dig. Kolla på en AIK-match säsongen 2023. Ja, Blåvitt funkar också. Blåvitt också. Ja. De två. Ja. För de är så, det är så tråkigt. Ja. Eller Helsingborg. Eller Helsingborg. Ja. Eller läs en bok som du egentligen inte gillar. Mm. Eller kolla på en serie som du inte är intresserad av. Ja. Ja. Lyssna inte på Luciano. Nej, jävla geni. Ja. Han kommer erövra Sverige. Ja. Alltså på ett sätt som vi inte, jag tror inte vi förstår. Nej, jag är inte bekant med så mycket med, men jag blir väldigt sugen nu när ni pratar om det. Så känner jag att jag ska gå hem nu och dyka ner i kaninhålet. Du måste playa upp hans framträdande på Victoria-konserten. Ja, jag ska göra det. Eller allt som skansen igår. Ja. Nu förstår jag varför David åkte hem igår. Ja. Varför det?
Han var, spelade ju på Allsångsskansen. Ja, ja, ja. Jo. Jag missade det tyvärr. Ja. Jag håller ju som sagt på att kolla igenom alla Seinfeld-avsnitt igen. Just det. Det är bra. Ha, vilken bra serie det är. Ja, den är otrolig. Det är den verkligen. Ja. Den är, skulle jag säga, bland det roligaste som någonsin har gjorts. Alltså i rolighet håller jag inte där uppe. Men den är bra. Alltså det finns roligare serier. Alltså skrattroliga. Säg en. Alltså The Office är mer skrattrolig. Nej. Än vad Seinfeld är. Men jag gillar Seinfeld. Okay. Sen så tycker jag att Curb Your Enthusiasm är mer skrattrolig också än Seinfeld. Men jag gillar ju Seinfeld. Okej. Okay. All right. Mm. Det är så fint att vi inte behöver vara överens. Ja. Nej. Debattklimatet här inne är högt i tak. Ja, det är det. Och betydligt mer att vi är mer bjussiga. Ja, exakt. Tänk på samhället kunde lära sig av oss. Ja. Gud, ja. Vilket... Och svenska fotbollssupporter. Ja. Bara fullt med massa jävla magflaska överallt. Härligt. Tusen tack för att ni tittar. Vi är tillbaka imorgon. Om ni vill så kan ni följa Quizaleta som rullar på dob.tv hemma hos oss där. Och då kan ni ju lösa liksom... Kanonsäsong. Bara gå in och kolla på ett avsnitt och lösa det bara. Mm. Eller en prenumeration som du löser på dob.tv. Det ska man inte göra innan man går och lägger sig. Nej, för det är väldigt bra. Det är väldigt stor underhållning att se Fabbe i Quisaleta. För att alla gråa hår han har fått efter att han hamnade i samma lag som mig. Ja. Jag tror tjej, nu kommer jag lyfta. Ja. Eller? Ja, men det tror jag också. Ja. Spännande. Så är det. Vi är tillbaka imorgon 08.00 på samma plats och samma kanal. Och vad är det man brukar säga? Tune in. Tune in. Det är bra. Och det är bara ringa. Hejdå. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual?